Och när han har levat, och när han har levat, och när han har levat ut i hundrade år. Klockan var typ 3 förut när jag insåg att jag inte har tagit min ADHD-medicin idag. Ja. Så tänkte jag, jag kan lika gärna spara en dag. Och vara lite kaos i huvudet. Så kan jag ta dubbelt imorgon. Jag har också missat min. Jag har också missat min fast i typ 3 dagar. Varför tycker du att det är jobbigt att bli äldre? För att jag blir stressad av att bli äldre. Är det så? Ja. Varför det? Känner du att det är närmare graven liksom? Eller? Ja, nej, nej. Innan jag köper kattmat. Säg det. Peter Nisse, jag bor i tus. Nisse! Nisse! Det är hela tiden. Så fort man säger... Så ska det skämtas konstant. Har ni grälat någon gång? Ja. Om. Hon kom på mig när jag luktade på mina strosor. Ja, exakt. Så inte på PO-vecka. Inte på sardins. Gånger per år har de uppsättningen för den, undrar jag. En gång per år. Bara så är den en månad eller något. Ja, okay. Och där är Värtapafanerna på. Hej. Vad är kabaré? En uppsättning, teateruppsättning. Ja. Som de har varje år och haft i typ 1000 år, tror jag. Jag tror att han är så här typ andra generationen av kabarénisse. Hans föräldrar har varit med och han är uppvuxen typ med sånt. Han är uppvuxen med kabaré. Ja. Och för er som undrar vad vi pratar om så pratar vi om Gurra. Oh. Han är uppväxt i garage med kabaré. Han sa att han funderar på att hoppa av skolan och då får jag vara en äldre vis och säga nej för i helvete, hoppa inte av skolan. Gå färdigt och dra gymnasiekompetens i alla fall. Då skriker Peter, nej hoppa av skolan. Och då sa jag, gör som Peter, satsa på krypto. Det var inte det han sa då. Du sa, du får plugga upp dina gymnasiebetyg och då säger Peter, vad fan ska jag med om till? Ja. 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 Så var det, jag minns det som om det var nyss. Hej! Hej! Och välkomna till Drottninggatan podcast. Vi är en minnes idag. Ja, idag är det jag, Krille. Och så har vi... Bentusch. Och så har vi... Peter. Och så har vi... Johan. Och så har vi... Daniel. Och så har vi inte Birken. Nej. Birken är borta. Patron. Mm. Hudfadern är inte här. Det hade fada. Ja, jag vet inte om vi ska börja göra... Utajug.se kan ni köpa merch på. Och sen så kan ni följa oss på YouTube, på Judiths TV. Och sen så kan ni följa oss på sociala medier. Patreon också. Och så gå in på patreon.com/drottninggatan så får ni tillgång till extra avsnitt varje vecka och annat roligt. Mm. Ja, och där ligger också liven uppe nu. Nu ligger livepodden uppe där, ja. Så nu kan ni se föreställningen där. Precis. Har ni kollat eller? Nej. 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 Det är cringe. Ja. Cringe. Ja. Den som gick all in då, det var ju Bente. Ja. Hon gick all in. Det var en crowdstarter. Kom igen då. Ja, det var en... Så ni har sett det? Nej, jag har ju sett lite när jag fixade i ordning den. Men jag har inte sett hela såklart. Jag har bara sett, jag har icke bits sett. And pieces. Jag är ingen Patreon. Inte jag. Patreon? Nej, ingen Patreon. Jag är ingen Patreon. Jag vet inte vart det här språket kommer från, by the way. Jag började med det förut. SKIA. Ja, jävlar vad du höll på hemma förut. Ja. Vad var ja? Hemma hos vem undrar jag? Hos er, han. Eller? Hos han. Okej, okay, okej. Okay. Ja. Men han är väl er också? Jo. Hemma hos dig är men det var, jag vet inte, det var en timme som du höll på att gå runt och säga SKIA, det bara. Alltså, jag vet inte hur länge du höll på. Ja, klockan var typ 3 förut när jag insåg att jag inte har tagit min ADHD-medicin idag. Ja. Så tänkte jag, jag kan lika gärna spara en dag. Och vara lite kaos i huvudet. Jag har också missat min. Jag har också missat min fast i typ 3 dagar. Vi är typ omedelbart. P-piller det? Nej. Nej. Onödigt att ha p-piller när man har spiral kan jag tycka.
Om du vill vara dubbelt så säker. Var det en kopparspiral eller var det hormon? Koppar. Hade det varit hormon hade jag inte någon av oss. Passa dig så inte folk försöker nalla då. Det är någonting folk gillar att ställa nu för tiden. Så är det köpper. Dansken. Som om jag inte skulle märka om någon skulle köra upp en hand i fetta på mig och snor den där. Drängen, är du med? Jo, det är klart du skulle märka. Ja. Yeah. Jesus, det här är... Det här är Drottninggatan podcast, era motherfuckers. Podden där vi pratar om absolut allt och ingenting. Välkomna. Ja, därför. Så där, välkomna. Rickety Drew. Vad jävlar. Du tog i så du blir röd i ansiktet. Ja, jo. Shit. Det gjorde du bra, Krille. Tack. Det fan, det gjorde du faktiskt. Det gjorde stenbra. Ont gjorde det. Ja. Rök. För er som lyssnar så är vi ansatta, det ser ut som Lützen 39. Det är dimma här inne. Det var exakt det jag tänkte på, Lützen 39. Bort. Jaha, hur är det med er då, boys? Det är bra, ska vi sjunga eller? Ja. För... ja. Ja må du leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Och när han har levat, och när han har levat, och när han har levat ut i hundrade år, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas på en skottkärra fram. Bra. Ett fyrfaldigt. Och när han har skjutit. Nej, jag vet inte. Det är ett fyrfaldigt lever för Peter som fyller 30 plus 33. 37 blir han. 30 plus räcker. 46. Vad fyller du då? 34 är det. Ja. Inte 33. Nej, han har redan passerat 32, 33. Ja, hipp, hipp. Hurra, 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 hurra. Hurra. Tack. Ingen ögonkontakt där. Jag vet hur jobbigt det där är, Peter. Det är sämst att fylla året. Men en gång om året. Får du ont i såret? Just födelsedagslåten av någon anledning. Alla hatar ju att bli sjungna. Men den är ju... Men det är ju ingen som uppskattar att få den låten sjungen till sig på riktigt. Men alltså, men man skäms ju bara ihjäl. Det är väl det som är det sköna när någon förlorar. Men, att man ger till en annan, ja. Jo, men det är så muppigt att fira födelsedagar överhuvudtaget. Det är så muppigt att vara född. Det är ju kul att sjunga den för dig för att du hatar det. Jo, men alltså, som alla andra som fyller år. Ja. Det är meningslöst. Alltså, varför ska man fira någon som fyller år? Aldrig gör det. En gång per år. Ja, men det är inget, så här, fira mig när jag åstadkommer något istället. Ja. Jag tänk om man kände alla människor, då firar man hela tiden. Det var precis så jag menar för någon som har autism här. Tror du inte att man känner så efter en viss ålder då? Det är klart, efter typ 25 så är det meningslöst. Ja, eller efter 30 kanske. Efter 30 säger hon för att hon har värsta pangrejen på grejen om 30. Vid 29 var noll. Efter 30 då. Men, ska vi dra ner till Bits and Pieces? Det är en jävligt sjuk sång som vi hyllar varandra med när vi fyller år. Om man lyssnar på vad texten. Då ska han skjutas. Ja, han ska inte skjutas med ett gevär. Utan nej, han ska putta ner. Vet ni hur länge jag trodde att det var skjutas med ett gevär? Det blir som den här, vet du. Jag är en minnning. Och jag ska knuffa dig i sängen. Vi ska ha kul med pengen. Det blir typ samma grej. Var det inte du som hade hört ett barn sjunga den där någonstans? Jo. Va? Jo. Ett barn var det som sjöng när vi var på Pinchos nere i Trollhättan. Men de lyssnar ju på Fröken Snusk nu för tiden. Så det är ju milt där du sjöng. Men han var typ 7. Ja. Och sjöng på den där. Det är vi som är gamla, tror jag. Ja, det tror jag med. Det är jävla barnen. Börjar ju bli om inte annat. Nej. Du ja. Jag tycker det är jobbigt att bli äldre. Alltså du suger bli äldre, gör du. Varför det? För att... gör det, det är inte för alla. Nej. Nej, jag sa inte för alla. Kristoffer. Han frågade mig. Jag tyckte det var. Jag tycker det suger. Nej, det suger inte, Peter. För det suger inte för alla. Nej. Men då tänker jag. Vi ställer frågan igen då. Varför tycker du att det är jobbigt att bli äldre? För att jag blir stressad av att bli äldre. Är det så? Ja. Varför det? Känner du att det är närmare graven liksom? Eller? Ja, nej. Innan jag köper kattmat. Ja, nej. Det är inte det. Nej, men för någon som har... Alltså, jag tycker ju att det är kul att göra saker. Det vill ju göra mer när man blir äldre. Ja. Mm.
Men är det hela grejen att man får mindre ork typ? För det där kan jag känna typ, fan vad tråkig jag blivit nu när jag inte är 18 längre. Ah, nej, det tid är det nog, Peter. Mm, jag tror det är tiden. Alltså, orken är ju väl. Tiden bara går. Sörken. Det är ju det, tiden blir så jävla knapp. Ja, och jag har mycket saker jag vill göra innan jag är... För gammal? Nej, alltså, någon gång måste man väl kanske stadga sig eller vad man ska säga. Men det är ju också så att ju äldre man blir, desto fortare går tiden, konstigt nog. Ja, det är helt sjukt. Vad menar du med stadga sig? Ja, man köper boende och hela den, allt det där. Måste man det då? Nej, det måste man väl absolut inte. Men det är ju en form av trygghet att göra det. Är det ju. Man kan väl ha trygghet på olika sätt? Absolut. Och din trygghet är att bara ha din tjej och alltså resa runt och göra det? Jag gör det nu. Ja. Ja, men och om det är det du vill göra när du är 65, fortsätt. Jo, 100%. Jag ska inte bo här när jag är 65. Ska du bo då? Ja, inte här. Arkansas. Hörni, jag vill... Vi pratade om det i fredags, gjorde du inte det? Jag ska bo i Gotham. Var inte här i fredags. Men kanske då. Jag vill bli en typ en... Jag ska bli Åmål. Nomad. En nomad. Ja, gött. Så du vill inte ha ett hem? Bara drossa runt. Då nej. Nej. När du blir gammal, tro mig, då kommer du vilja ha ett hem. Vad ska du köpa bostad för då? Men du var ju inne på vanlife ju. Ja, det är ju en nomad. Ja. Han läste en bok om det. Mer eller mindre. Så ja, det hade varit fint. Mm. Och inte ha någonting så. Mm-hmm. Eller ha någonting man kunde glida runt. Då. Ja, men då fattar jag. Att det kan vara din biologiska klocka också som tickar. För ju äldre du väntar. Men säg att du kanske känner någon gång så här. Fuck, det här med att stadga sig. Barn, hus. Jaha! Du vet, ja, det är nog då mer... kommer ju den tiden skjutas på tills du kan... leva det livet. Nej, det får ju följa med i så fall. Jag tänker inte skjuta upp mina mål för mina ungar. Men nej, för det är ju inte omöjligt. Som sagt. Nej. Det finns kanske svårt att bo i en bergsby i Italien. Nej. Och gå svenska skolan med ungarna. Alltså, det är ju omständigt då. Ja, skola, absolut. Men det är ju ändå några år innan de börjar skolan. Alltså, varje termin är liksom ett nytt land. Du ska lära dig tyska. Ja, det är väl inget jätteoptimalt för liv för ett barn att bo i en bil typ de första 5 åren. Nej, men det går. Nej, men varför inte det är optimalt menar du? Det är väl helt olika. Alltså det barnet lever ju upp till det och vänjer sig vid det också. Jo, men... Jag vet ju ett par på YouTube som Rebecca och hennes kille. Hon är ju gravid nu och de tycker ju fortsätta det där även om de har barn. Jo, det säger de nu, ja. Ja, men alltså... Ja, jag tänker inte gå in i diskussionen. Jag tror att de kommer fatta när de får ungen. Du, det här är nog inget bra liv. Men det är väl inte bara det. Det är att barn behöver socialiseras med andra barn och du vet ditten och datten och allt det där. Så det är nog inte bara, det tror jag inte. Men vadå, man kan väl socialisera sig även om man är ute och åker? Jo, men de måste ju ha någon form av trygghet barnen också. Men tryggheten är ju föräldrarna. Ja. Men en trygg plats. Det är bussen. Ja. Alltså det finns ju inte ett sätt att vara förälder på. Ja, det finns inte ett sätt att ha barn på. Det finns inte ett sätt att ha ett stadgat liv på heller. Nej, men vi kan ju inte sitta här i podden och prata om att det är optimalt för föräldrar att bo i en bil med sina barn. Men en bil? Nu ska vi inte åka runt i en Ford Fiesta. Men vi pratar ju om vanlife. Ja. Ja. Nu ska du ha en nomad. Stor buss. Men vadå, om folk vill göra det så får folk göra det. Ja, det är klart de får. Men jag tror inte det är optimalt för barn. Jag tror inte de första åren är optimalt att bo i en bil. Eller så är det bara de första åren som det är det. Och sen när de väl ska börja skolan, men då kanske det är mer optimalt. Optimalt? Ja, vad betyder optimalt? Det är dina sociala arv redan från dag ett när ungen ploppar ut liksom. Ja, jag ska inte ha barn i en bil i alla fall, så mycket kan jag säga. Den tiden får vi passera. Ja, och det var det frågan var. För att ju äldre du blir, desto längre tid passerar ju den. Ah, ja, det kommer slut med att jag får köpa en husbil istället för en van antagligen. Yes. Det går nog lika bra. Men vill du ens ha barn, Peter? Ibland. Ibland? Inte när man får magsjuka. Så nej. Det är den enda gången, fast jag kan säga att jag känner att jag ångrar mina val i livet. Men annars är det gör nice. Ja, men alltså, det är klart. Men ibland. Ibland är det gött att tänka att hur fan vad gött det är att... Om man får sponsrade resor, då kan du tänka dig att skaffa familj. Nej. Ja, precis. Det blir ju på en bamsresa till Mallorca, va? Om du inte vill ha barn. Nej, men det är klart att hon är mer sugen ibland och mindre ibland. Så är det. 100%. Det beror på vem man pratar med och vem man umgås med också, såklart. Fortsätter det in? Säg att du tar beslutet när du är i en period när du vill ha det. Fortsätter det in då när du får ungen? Så här, nu är det inget sugen längre. Nej. Men du kom tillbaka om 3 månader så är jag där. Men helt ärligt så är det ju lite så. Det är helt sjukt att det är jag som har blivit reet här. Alltså det är så jävla jävla. Jag sa inget att du inte har reet. Jag sa inte att du har reet här. Det är ju drott skämt bara. Jag menar bara så som...
Det är väl klart att man inte tänker så. Men, fast alltså, det är väl... Det beror på vad du menar då. Menar du under graviditet eller? Ja. Det var ett skämt. Men helt ärligt så är det ju... Helt ärligt så är det ju dock lite så att så här, man är... Man är ju inte alltid jättesugen och sen så är man sugen igen. Alltså det är ju lite så här, man orkar ju inte alltid. Det, pratar du om att skaffa barn eller ha barn? Ha barn. Ja, okej. Okay. Ja. Du menar att ibland så känns det som att... Kan du inte bara... Ja. Jo, men det betyder ju att du skulle lämna bort den. Skämt bara. Det är klart att när man väl har fått den så är den ju där. Ja. Det är ju inte så att man bara, nej men nu orkar jag inte mer. Nej, precis. Nej, men den kan ju fortfarande vara örk. Ja. Man får väl fortfarande känna örk dig. Mm. Jo, det är klart. Jo, det är klart man får. Men... Jag sparkar i ansiktet, lilla skit. Nej, alltså. Jag vet faktiskt inte. Det är... Hur som i alla fall tycker du inte om att bli äldre? Det var grundfrågan. Meningslöst. Ja. Fast jag fattar. Jag tycker att det är gött ändå. Ja, barn. Jag tycker det. Men det är lätt för er att säga, män blir ju bara snyggare med åldern. Kvinnor blir ju fulare. Ja. Det beror helt och hållet på hur ni lever. Det, ja, nu pratar vi om... hade det med utseende att göra helt plötsligt? Nu fattar jag ingenting. Nej, men alltså bara, nu snackar vi om ålder. Hon fyller 30 står det där. Hon tror att hon kommer rasa fullständigt. Ja, jag känner folk som är jämnåriga med mig, som är män, som ser ut som att du dör snart. Så det stämmer inte. Nej. Ja, men i regel så brukar det vara så. Även. Men det beror på lite hur man sköter kroppen och, och vad en gillar att göra på helger och sånt. Det gör det. Mm. Män blir mycket snyggare med åldern om de sköter sig och tränar och tar hand om sig själva. Ja. Men alltså överlag så brukar män se bättre ut med åldern. Vi pikar sent. Vi förstår att okej, vi måste ta hand om oss. Vi börjar se bråttom. Vad fan, Burfing, ni hade ett avsnitt med tre sist. Mm. Med tre sist. Läste en massa kommentarer om att du törde så in i helvete. Det var ju lite mindre folk som satt här och strel liv ur sig. Vadå, att Burfing törde? Nej, han törde skiten nu. Ja. Det gjorde jag väl inte. Törde skit nu med. Men det när det sitter fyra andra och pratar i mun på varandra, så ska jag säga någonting då? Eller? Du säger ju ingenting. Nej, det sitter det. Fyra andra här och munhånglar med varandra. Munhånglar? Är inte det bara att hångla det? Med mun. Hånglar med fisan. Nej, men det, jag menar, det, ibland är det inte någon idé att ens säga någonting. Nej, jag vet. För att det låter redan rätt med. Ja. Speciellt i de här väldigt... intellektuella diskussioner också om typ bajs. Då är det så här, okej, här har jag mycket att tillägga nu. Vet du. Här har vi. Det är klart att det pikar, ja. Tyst. Det är ju renkul där. Ja, det är jättemycket. Det är ju då Burf vaknar till. Det var faktiskt det. Det låter en mycket grej. Ja, med baj och grejer sist. Var det? Ja, det var det. Mm. Vad pratar ni? Ta några exempel då. Vi lyssnar ju inte. Det är en liten snabb recap bara. Lukttest och bio. Ja, och det är fler tydligen som inte gjort än som gjort än så länge. Vad jag kollar med i alla fall. Så ni ligger i underläge, i nuläget. Vi pratar om det igen nu, menar ni? Jag säger att jag tror att det är fler som luktar på sina kalsonger än som inte gör det. Jaha, var det därifrån den? Vi lever också i en värld där folk inte erkänner sånt här. För att det är äckligt. Men så här, jag såg kommentaren också. Det var någon som hade kommenterat, någon tjej som hade skrivit att ja, vadå, alla luktar väl sina underkläder. Det är väl ganska naturligt för att kolla hur fiffin mår. Bla, bla, bla. Men det känns ju som att det är ju rimligt om man är tjej och att det händer mycket med pH-värdet och skit där nere. Man måste kolla läget. Ja. Men för män... Gör du det? Ja, men ja, det är väl klart. Men det är inte så att jag tar den så. Vänta lite här nu. Nu när det här var intressant. Nej, men jag trycker inte upp trosorna i näsan. Men man känner ju av det. Men luktar du på trosorna? Nej, det gör jag inte. Ni får ju en bild i huvud av hur ni hade luktat på ett par trosor. Ja, jo. Ja, nej, så är det ju inte. Nu lägger du inte orden i mun på oss här. Nu vill vi höra om det här. Luktar du för att kolla av pH-balansen? Alltså, det behövs ju inte... Bara, man behöver inte vara nära trosorna för att känna av det. Nej, men du sniffar du på håll. Jag ska bara se hur det går i Paradise Hotel. Men, det går bra. Jag har en grej nu som jag måste få av mitt chest här nu. Okej? Okay? Ja. Vi pratade om gynekologundersökning på jobbet sist. Mm. Jag sitter och diskuterar olika typer av konstellationer ibland. Och så var jag och tre kvinnliga kollegor som berättar om lukttestet hos gynekologen. Och jag bara, vad säger du? Då var det någon som hade varit
hos gynekologen på en vanlig undersökning. Mm. Där de hade kallat för snifftestet. Lägg av. Va? Ja. Ja, ja. 100%. Jag skojar inte. Så hon tryckte näsan i fetta på honom. Nej. Men däremot, när de hade klippt eller tagit något prov inifrån. Klippt? Jag vet inte vad de hade klippt. Livmodertappen. Jag vet inte. Cellprov eller något. Jag vet inte. Så hade den andra läkaren. Ja, så bra. Oh, en bju. En bju. Jag vet inte, mellan gynekologerna. De måste ta en. En bjumut. Ja. Ja. För det låter ganska logiskt. Jaha, ja, men det är läkare. Kanske luktar surt eller skit. Om men det måste ju vara någon som men, kanske inte dåligt lyckas. Jesus Christ, jag får inte prata med det. Förlåt. Det är ju logiskt om det är en läkare som kollar av doften. Och när du nu säger att du också gör det på håll, så tänkte jag, fan, det kanske är normalare än vad jag trodde då. Men alltså, det är ju normalt att det luktar lite funky ibland för att det är fel på pH-värdet och så har man fått i sig kanske dåligt med vatten eller whatever. Vad är det som är kul, Peter? Jag fattar inte. Du har ju också brunt. Är du helt ovetan om detta? Det var just att det luktar lite funky. Ja. Det luktar lite fränt. Ja, vad ska jag säga då? Nej, men det var bara ordet som var lustigt. Det är inte själva grejen. Det luktar lite funky. Luktar det funky i dina kalsonger också, Blom? Alltså, det är ju lite så. Jag har nog inte använt funky. Nej, men ja. I mina luktar det är fuck it. Ja. I alla fall. Det var bara ordet. Men det är lite laxvecka ibland, liksom. Mm. Det blir ju så. Ja, men alltså, har du aldrig träffat på en fredagsfunky? Funky. Det är sardinsöndag hemma hos Bente. Det är slumning nu. Kan vi prata om det? Slumning. Det är kärrigt. Ja. Men det var i alla fall vad vi pratade om. Ah, okay. Och jag tror att fler är vanligare än att folk luktar än att inte göra det. Som sagt, det är ju normalt för tjejer att lukta på sina egna av anledningar. Men varför gör män det? Ja, det vet jag inte. Men vi kan väl också lukta lite funky. För att de är neandertalare. Ibland bara för att. Det måste vara någon anledning, eller? Ja. Men dock... Ibland ligger det en gratis köja på golvet hemma, då tar man ju den. Nej. En köja. Men du sa ju råk att man kan lukta för att kolla om de är rena. Det har jag ju också gjort. Men det är ju för att vi lever helt olika där, antagligen. Så är det ju. Men du sitter ju inte så där att du skiter på toa. Så att... Nej, men jag menar bara att ni har väl kaos bland era kläder antagligen. Om man inte har koll på vad som är rent och inte, då är det så här, hur har man inte koll på det i min värld? Så att jag behöver inte hos lukta. Hos mig har jag ganska bra koll på det, men hos Krille, alla mina kläder ligger ju i samma IKEA-kasse. Ja, då har du ju ett bekymmer där då i så fall. Mm. Ja, men det är jag som sköter sniffningen där. Precis. Kan du kolla om de är rena? Då luktar det ju. Det är fea-pösen. Mm. Men jag vet vad som är rent och inte rent. Så att jag behöver aldrig. Mm. Så. Han har bara vita kalsonger alltså. Nej, men han är så han här. Han har organiserat. Nu är de här. Nu ska jag gå hit och nu ska de ligga där. Han kan aldrig bara så slänga iväg dem. Jag kan förklara det snabbt och enkelt. Och det brukar inte jag vara bra på att göra snabbt och enkelt. Peter är organiserad så han vet vart hans skitiga kläder och hans rena kläder är. Så han behöver aldrig ens lukta på något. Tack. Och han är inte short of fucking underwear så att han vet att han kan nog ha dem en gång till för att jag har tvättstuga imorgon. Utan då har han fyra par till. Tack. Vänder du aldrig in och ut? Nej, fan. Det är dåligt med det här. Va? Hörde ni? Jag kunde förklara något snabbt. Ja. Jag vill göra en twist and turn around. Tack. Vet ni vad jag gjorde igår? Mm. Skar halsen av en älgko. Så ja. Ja, bilen framför mig på riksväg E45, han körde på en älg. Det blir skrot av bilen. De klarade sig ganska bra, men älgen låg där och kved. Vet, skrek. Ja. Så vi kan ta fram mattkniven, vet du, sätter benen mot muren, vet du. Han låg där älgen tittade på mig, så tänkte jag, nu är det snart över. Då tryckte jag in, vet du, i stickhörda, så slet jag upp med den här mattkniven. Oh! Sprutade bara. Luktade du på älgen? Ja, sten där då. Ja. Något ska dö varje dag. Ja. Då var det humana att göra. Ja, och då hade jag en kollega som ringde. Och sa han, Andre, du håller på att mörda möjur. Jag glömmer aldrig, nu ströper jag rävungen. Då insåg jag, fan, jag har fan haft jävligt mycket djur på nätterna. Jag tycker synd om djur, ja. Men du är ute och kör på nätterna. Ja.
Han ser djur och tar dem. Ja, precis. Åh, gasa nu. Jag hinner. Det är så jävla djur den är. Men är jag syk? Nej. Men vänta. Nej. För igår var det ju kallt också. Mm. Det var så jävla gött med varmt blod. Alltså när jag blir blodig om händerna. Det var så här, du kan säga du tar absolut. Det en syk nivå. Ja, nu, när du, speciellt du när du viskar. Då blir det ju inte bättre heller. När du viskade med jättevarmt blod. Nej, men det var gött på händerna. Ja, det går också att säga jag frös att jag... ju om händerna och jag hade ju kavlat upp armarna. Och du vet, det blir blod överallt. Så att jag var så här, vad gött det är. Ja, då är du lite psycho. Okay. Men var det är det för att det var varmt eller för att det var blod? För att det var varmt. Ja, då men då hade väl ett par varmt vantar också varit gött. Ja, det var eller psycho. Typ vatten. Ja, typ värme i bilen. Du är inte psycho för att du tycker det är gött att ha varma händer. Nej, men jag funderar ju på det. För jag fick ju säga dem till de som hade kört på älgen att ni behöver nog kolla bort här nu. För det här kommer inte bli trevligt. Och så tänkte jag när jag stod där och det var blod överallt så var det så här. Jag tänkte, undra vad de tänker om mig. Jag var en gatte. Nej. Drog du fram kappan så bara, vilken ska jag använda? Nej, jag fick ju öppna bagageluckan och hämta en sån här vanlig mattkniv. Hade ju inte ens en morakniv i verktygslådan. Ja, men det är det humana att göra 100%. Ja, det är väl klart det. Ja, ja. Det finns ju folk idag som säger, jävla vilket psycho, han dödade ett djur. Ja, men vad fan ska jag göra? Jag ska inte kolla på en älgko så ligger de lider. Har de varit inne på kärken på Ica? En möde är ju det då? Jo, men det är ju så här, vi lever ju en tid nu där det kanske inte är lika vanligt förekommande det där. Då. Att djur blir påkörda. Att djur dör. Jo, men... att man avslutar djurs lidande. Nej, det är nog inte så vanligt. Nej. Det var ju mer i bröstmjölken. Nej, men att folk nu för det ser ju inte ens djur för att de är i stan hela tiden. Ja. Mm. Så för dem är det så, fan, gör de så? Ja, det kanske är konstigt, men humant. Men ja. Jag tänkte jag ändra något från bajskalsonger till något annat. Mm. Trevligt. Ja. Annars då, veckan var det bra. Ja, vad har du gjort? Peter, vad har du gjort i veckan? Nu under veckan? Ja, du har ju varit ledig. Du är ju en sån där måndag till fredag mupp som håller på lediga röda dagar och grejer. För du är ju ingen måndag till fredag mupp. Nej. Det enda skillnaden på dig och mig är att du är på nätter och den när jag är på dagen. Ja, men jag jobbar ju alla röda dagar och sånt nästan. Men du är på övertiden skulle det. Nej. Nej. Så du tackar nej till den? Men jag har ingen övertid. Jaha, du tror att jag jobbar övertid? Nej, jag jobbar ju inte måndag till fredag. Men får extra betalt med påsk? Ja, OBC. Ja. Ja, 68 och 83 eller vad fan. Men extra betalt på påsk under natten? Ja, men jag har ju... När du jobbar röda dagar får du extra betalt. Ja, 40 kronor mer i timmen typ. Ah. Ja. Men det är ju inte därför jag jobbar. Det är ju min ordinarie schemagång. Men du som går måndag till fredag, Peter, är ju en sån här som är ledig röda dagar. Har du? Då har du varit ledig sedan i torsdags då. Ja. Eftermiddag typ. Ja, precis. Tog har du varit gött då? Tog halvdag gjorde jag. Ja, då har det. Jag är utvilad sönder det, ja. Jag är så utvilad så jag är trött. Kanske är viktigt att vila ibland. Är det därför du sliter nu då? För att jag har vilat för mycket, ja. Ja, 100%. Jag har ju inte gjort någonting den här helgen. Jag känner igen det. Ja, det blir bredsleten. Mm. Jag har också varit ledig 4 dagar nu. Jag känner mig så isolerad. Jag har i och för sig varit magsjuk då. Det är inte så görkul. Nej. Du är med. Vill. Visst ni att det finns en kossa som heter Doris? En mjölkkossa som heter Doris som har gått viral för att hon har fejkat att sova för att hon inte vill bli mjölkad. Va? Inte riktigt? Det är sjukt. Hon vill inte bli mjölkad. Ko. Ja, exakt. Hon har fejkat. Att hon sover. Hur? Ja, det alltså, undrar jag med. Jag har ingen aning. Nej, men jag menar, hur kom de ens fram till den slutsatsen? Det undrar jag. Det står ju upp i bås när det blir mörkade. Det står inte kossan när de sover och. De kan göra det. Nej, ja, det kan det säkert. Ja. Men det, ligger det är väl hästar sover. Som sover upp? Ja, men brukar man inte säga att man ska välta kossor som sover? Ja, men det är ju också en skröna. Mm. Ja, men de kan lägga sig då. Ja. Och de kan stå. 100%. Jag är vallekor. Ligger men hon bara... på ryggen då? Så här, har. Nej, men jag menar... Hur fan, alltså, när de blir mjölkade så står de ju och äter samtidigt. De blir mjölkade i bås. De sätter ju på de här stora grejerna på djuren på dem. Ja. Mm. Så jag menar... Ja. Jag hade testat. Jag lovar att jag hade testat. Men jag har provat. Snabbt. Stöppa snöppen i. Jaha. Stöppa snöppen i. Jag trodde du menade. Stoppa snöppen i vad det är. 100%. Jag var inte beredd på det. I mjölkningsgrejen. I kossan. Jaha. Kolla han sover. Jaha, nej. Jag trodde du menade. Kolla han sover snabbt. Så bara fake söv hon. Ja. Hon vill inte bli mjölkad. Jag trodde du dricker mjölk från djur, ja.
Nej, det har jag inte gjort. Jag trodde det var det du menade. Nej, från djuret. Nej, för fan. Ja, men från ko eller? Från spenan, söger på spenan. Nej, du, nej, du suger ju inte på den. Du mjölker ju en hink. Ja, men jag hade ju inte lagt mig på... Alltså, tänkte jag att det står en ko över mig så hade jag ju inte lagt mig ner och... Mm. Ja, nej, men du kan ju lägga till ett glas eller en hink och sen dricka. Ja, råmjölk, ja. Ja, men det har jag testat att dricka. Men, nej, det räknas ju inte om det inte direkt för spenarna. Men jag tänkte mjölkmaskinen. Ja, jag förstod det nu efterhand och det är lite creepy. Vadå? Det är bra suger i det där då. Stoppa snöppen i den. Ja, det hade jag nog testat. Jaha! Jag trodde också du menar kossan. Nej. Du har ju en dammsugare hemma. Mm. Ja, du har ju testat den. Du har ju testat. Nej, jag får inte in snöppen in. Va? Va? Han är för grov. Dammsugen eller pecken? Pecken. Ja. Den som är så liten som du säger. Men han är inte lång. Men det spelar väl ingen roll? Bente. Om den är lång eller inte? Ja, men den är väl tjock antagligen. Ja, men du kan i alla fall göra så att det blir så här för ollonöt så att du... Då är det ju jävligt tjock ändå, tänker jag. Om inte men det kan inte vara gött. Hur tjock är inte dammsugaren? Jag har aldrig provat att stoppa in snöppen i dammsugaren. Du kommer hem sen. Snöppen. För jag kan löva att du inte får in en dammsugare. Men det är klart du inte ska prova det. Men du behöver ju väl lägga i den när den inte... Men det kan inte vara gött. Du kan ju väcka så då. Inte det slak in och sen ja, men nu har det kommit ut ganska mycket sädesvätska ur min slaka penis den sista månaden. Så att nej. Oj. Ja. Mycket. Mm. Alltså, men är det mycket puling eller är det nej, bara... Nej, ingen puling. Nej, det är bara sådär som det blev när du pissade en gång. Ja, det har ju fortsatt. Det var ju så en gång när vi var i Spanien. Och det var så, och har blivit så fler gånger efter. Det är inte en kikare, så att jag har skickat en remiss till urologen. Jaha, det är så pass. Varför slutar du inte bara med medicinen för? Ja, jag måste ju trappa ur den. Ja. Ja, och jag har ju en ny läkartid med Kirstoff. Den 18 april. Det var hans första lediga tid. Ja. Ja, jag ska ge mig direkt. Liksom, det du. Och jag tänkte, hans första lediga tid också. Det var, fan, jag skulle vara ledig då, men ja. Men det roliga är ju att jag var just nöjd, för jag fick ett tag på Maria, som var stenbra. Och när det började hända grejer med tecken. Eller? Nej, det var annare. När det började hända saker med snarlen, då var jag ju så här, nej, vad fan, det här är inte bra. Så då ringde jag ju till vårdcentralen och sa, jag vill ha tid hos Maria. Ja, hon har slutat. Ja, det är klart hon har. Ja, vad har jag för någon nu då? Kirstoff. Och jag såg en polsk man med stora feta fingrar som ska känna prostatan. Och jag bara, okej. Okay. Kirstoff, here we go again. Ta det, ringen in honom då får du säga. Nej, men det var lite gött dag. Nej. Men det här med pecken i dammsugan. Är det någon av er som testar det? Nej. Jag är osäker. Vi får testa det sen då. Ja, men jag kanske gjorde det när jag var liten någon gång. Men det kan inte vara gött. Man ska vara så jävla ohygieniskt också. Men om jag har testat, så jag har ju inte gjort det igen, så uppenbarligen så var det nog inte så gött då. Ohygieniskt? Alltså, men var det ju en massa damm och bös. Jag har väl varit inne i värre hörd än en dammsugare då. Oh. Dåliga pH-värden. De har inte luktat på trosor innan det gick ut i alla fall. Fredagsfunky. En FF. Ja. Festivalveckan söndag. Festivalfeta. Det har jag gjort en gång och det är inget trevligt. Är det inte? Så här, shit, du har inte duschat på 4 dagar och jag har inte heller duschat på 4 dagar. Men vi kör ändå här, gör vi. För jag har varit vakna i 3 av dem. Då hade du hellre stött pecken i en dammsugare då? Ja, en ko någonstans. Ja. Det är ändå ditt treat som du har dammsugit upp. Ja, uärligt. Ja. Nej, festival. Grejer är inget att rekommendera. Kan ni sakna det att gå på festival? Ja. Nej. Jag har typ inte gått så mycket på sånt. Alltså, nej. Nej. Jag har varit på så mycket festival så jag är färdig. Men var du med det året med Guido och de här på Puttiparken när var vi i Marbergsskogen? Ja. Alltså det var ett stökigt år det. Mm. Vi jobbade ju för Putte det året. Vi hade ju våran husvagn på campingen. Ja. Det var väl, hur många år var det de hade en camping? 2. För ett av de åren vet jag att jag sov där i tält. Det är ju också helt mupp. Nu bor jag här men jag ska sova på en fotbollsplan på sommaren. Så jag bor ju inte i Gaza då. Jag bodde ute på Hammarö. Ja, så. Förlåt. Det är ju trots allt. Det är lika långt. En mil åker. Ja. Ja. Inte ens det. Nej. Eller gå. Ja. Det är bara rätt över bron egentligen. Ja, det är det faktiskt. Jo. Men det är ju örk om man är född på bron. På bron. Vendela är född på bron. Oh, riktigt. Ja, på bron. På Jakobsbergsbron? Ja, på bron. Det är sjukt. Ja, i Ford-eskorten. Mm. Ja, det är en rolig... Stannar de mitt på bron? Ja, det är en rolig historia, jag måste säga det. Vendelas ta livet av sig. Nej. Vendelas morsa, vi fick ju förverkarna, men vägrar åka inte sjukhus med farsan. Vi har inte samma mamma. Efter många om och men så sa han, nu får vi åka.
Men hon skrek så mycket i bilen att nu får du stanna bilen för hon kommer, eller barnet kommer nu. Mm. Så han stannade på Jakobsbergsbron, ut hamna ungen, ner på golvet, upp med ungen, farsan i panik in till förlossningen. Bara, vi har fött i bilen. Och de bara, ja, lugn. För de är väl vana att folk kommer att ha hysteri antagligen. Vi kommer föda snart. Så kommer de ut och bara, fuck, de har fött i bilen. Och då blir det ett jävla liv på dem. Mm. Så hon är född på bron. Den är sjuk. Ja. Mm. I farsans gamla Ford Escort från 81. Det känns som att det är ganska vanligt så här, med tjejer som föder som är helt säkra på att nu kommer ungen. Ja. Nu kommer hon. Och så är det alltid läkare runt omkring som bara, nej. De gaslightar sönder det. Så bara, men vad fan är det du eller jag som föder det? Jo, men de baserar ju det här på att de tar hand om 40 kvinnor om dagen som ska föda barn. Ja. Så de... 40 stycken säger, det kommer nu! Ja. Jo, men de baserar ju det på erfarenhet. Ja. Jag menar, de kan ju inte alltid ha rätt. Nej, självklart inte. Men jag menar, det är många gånger som man hör att så här, det är ju experter. Att, ja, men det är ändå så här, hur mycket expert man än är så är man ju inte den som är i kroppen som föder. Nej. Man kanske ska lyssna på den som föder. Nej, det tror jag inte. Mm. Jo. Ja, det är en intressant fråga till dig nu. Mm. Vad har du gjort i veckan? Nej, om du... Vad har du gjort i veckan? Mm. Alltså, teoretiskt nu. Mm. Bara. Om du skulle kunna föda ett barn... Mm. Hade du testat gjort det då? Vilket hör hade du? Bara om jag skulle kunna föda ett barn. Ja, men vi säger att du har en livmoder och hela rubbet och en fiffilura. Skulle du vilja föda ett barn? Nej. Jag hade velat testa det, ja. Det är stencool där det är. Ja, men jag tror, för jag hade velat testa för att man får ju höra så många historier. Jag har ju blivit morbror nu 2 gånger på väldigt snabb tid. Och de pratar om den här upplevelsen. Mm. Den är rätt sjuk då. Men du har ju varit bredvid. Ja, och det är ju helt värdelöst det. Mm. Det kan man tänka. Vad ska man göra det bredvid mer än att testa lustgasen? Ja, jag kan tänka mig det. Skit. Du måste ju suga mer och så bredvid nu faktiskt, ja. Den som gör hela upplevelsen. Nej, men man vet ju inte. Man vet ju inte hur det känns. Man har ju noll koll. Man hör bara ett hysterisk kvinna som skriker. Ja, precis. Förmodligen för att det är världens bästa upplevelse. Ja. Varför vill man testa det för? Men jag skrek inte. Det är väl inte bara det som är helt... Det är väl att ha helt ungen där i... Alltid. Jag tänker att du går ju runt med nöt i dig. Ja. Med nöt i dig. Ja. Eller vill du bara prova att klämma ut det? För jag har hört att smärtan ska vara så jävla. Det gör så jävla ont att föda barn. Och jag tänker, hur fan ont kan du göra? Det gör ju ont. Ja. Ja. Det där, alltså. Du spricker och bryter bajhörl och Bryter bajhörl. Ja, spricker sönder. Det är ju så otroligt olika också. Jag... Det sjuka är att man minns ju inte att det gjorde... Man minns att det gjorde ont, men man minns inte hur ont det gjorde. Det är där högst roligt, därför man kan göra det igen. Det är som att tatuera sig, tror jag. Ja, men jo, så är det ju. Exakt. Ja, det är exakt som att tatuera sig. Den känslan kan ni ju alla relatera till. Det är ju så här, stenont ibland. Mm. Vissa dagar gör det ju ondare än andra dagar, givetvis beroende på hur man har sovit och man har ätit och hur man har skött sig. Ja. Men man kommer ju ihåg att det gör ont, men man vet ju inte först när den sitter där och det är så här, fuck, det är så där ont det gör. Satan, och ska man härda ut det där. Mm. Det är som en riktig vidrig bakfylla. Jag ska aldrig mer supa i mitt liv. Ja, precis. Så fort det har gått dålig bakfylla och föder barn. Ja, men det var så själva principgrejen är ju samma. Jag menar att man glömmer. Det är det jag menar. Hallå, den principsaken är ju... Fast man glömmer väl inte? Nej, man glömmer ju inte sin bakfylla. Jag är fullt medveten om bakfyllan och hur man mår. Uppenbarligen så gör man det eftersom att man... Det handlar nog inte om att man glömmer det. Man skiter nog bara i det. Nej, men det handlar... 100%. Det handlar ju om att man sitter bara... Jag ska aldrig mer dricka. Jag mår så dåligt. Jag mår så dåligt. Jag ska aldrig mer dricka, säger man. Mm. Sen 7 dagar senare... Vänta nu. Nu ska jag göra som du gör. Säger man det eller säger du det? Ja, de flesta säger det. Jag har hört så många säga det. Ja, jag med. Okej, man säger typ det. De flesta. Ja, jag sa så mycket förr. Ja, och sen så tar det några dagar och så super man igen. Så uppenbarligen har man glömt bort hur hemskt det är. Nej, man skiter i det. Man skiter i det, ja. Man har inte glömt. För att man tycker att det är värt det när man har kommit ur det. Jag tror man har glömt. Äckligt det är att ha en bakfylla och därför super jag inte. Det är klart jag vill inte. Glömt. Du måste veta hur det var bakfull sist. Var bakfull. Ja, men jag kommer liksom inte ihåg känslan. Men den är ju inte positivt laddad. Nej. Bara där är det ju en så här, okej. Okay. Då är du ju ändå medveten. Ja, men hur är inte det samma... Vad säger ni? Det kan inte bakfylla. Men jag säger inte att det är samma sak. Men det blir samma princip som det här med att man glömmer. Vi vet ju inte alls hur det är att föda barn. Så är det? Nej, men hur ska jag kunna jämföra det? Men jag gjorde inte en jämförelse, utan det jag gjorde var att jag gjorde en liknelse. Men det var, hur ska jag kunna veta?
Men sa det? Men det är ju en del av mänskligheten. Sluta bråka nu pojkar, det är en del av mänskligheten. Vi har en förmåga att glömma saker som är negativt. Det är det du Krille menar. Du måste väl inte svara? Vi har en förmåga att glömma saker som är negativt i känslomässigt. Ja. Vi kommer ihåg positiva grejer och kan relatera till positiva skillnaden saker. Skillnaden är negativa ju... grejer kommer jo, men du födde ju inte skillnaden... barn. Nej, men skillnaden på att föda barn och supa också, det är att i slutändan får man faktiskt ut någonting bra av att föda barn. Hon sa ju att hon glömde... Eller jävligt mycket dåligt om man får en skitunge. Hon sa att hon har glömt bort hur ont det gjorde. Ja, ja. Men hon vet ju fortfarande att det gjorde ont. Ja, ja. Men hon har glömt bort hur ont det gjorde. Men jag tror att det ligger lite i kvinnans natur att inte komma ihåg liksom, att det blir som en blank space i hjärnan för att man ska kunna fortplanta sig mer. För att man inte ska, liksom, för vissa är ju verkligen förlossningar alltså traumatiserande, men ändå gör de det igen och igen och igen, mamma. Och igen. Så att jag menar, det är... Ja, det är... Och jag tror inte att alls att det är så att man glömmer bort negativa saker. Är någonting man kommer ihåg så är det väl negativa saker. Du kan inte relatera till känslan. Du kan inte relatera till skit när du inte är där. Hade du kunnat relatera till hur jävla förbannat ont saker och ting kan göra, då hade du inte ställt dig på en skateboard när du bröt ett två lårbenshals. Nu säger jag inte att du har gjort det, men om du gör det. För det är så här, det är inte värt det här. För det gjorde så jävla ont. Men man har ju en förmåga, mänskligheten har ju en förmåga att glömma negativa känslor. Men den onda... Man kommer ju ihåg dem i teorin. Ja, så kommer jag ihåg bara, ja, det var hemskt. Men, ja, men man det kan onda inte ta på är ju värt det när man ska få barn. Det är ju det som är skillnaden. Det är ju åker skateboard också, för uppenbarligen får man ut något positivt. Ja. Ja. Det är inte så att jag tänker, nu slutar med det här för att det gjorde ont. Nej. Jag ska aldrig mer vaccinera mig, det gjorde ont. Men om man kan komma ihåg känslan så starkt, då kan man ju alltid med sin egen hjärna bestämma exakt hur man ska må. Det är klart man kan. Vad menar du? Det är inte klart att man kan det, Peter. Har du sett världen vi lever i just nu? Ja. Ja. Och det är klart att man kan det om man vill. Ja, ja. Ja, det är därför alla gör det hela tiden. Nej, de orkar ju inte. Det är jobbigt. Det är kämpigt. Och jag måste göra saker som man inte tycker är kul. Ja, men uppenbarligen så kan de inte. Eller så örker de inte. Ja, men då kan de ju inte. Om de inte gör det så kan de inte. Kan fortfarande. Varför skulle de inte kunna för? De örker ju inte. Ja, varför gör de inte då? För att de örker inte, säger de. Vill inte. De har inte lust att ta tag i bekymret. För det går att ligga på soffan och äta chips. Ja. Eller super varje fredag, lördag var bakfull söndag och gnäller över livet fram till på torsdag när det är fredag i morgon jag får ta min bärs. De kan inte. De örker inte. Vad är det man inte kan? Det är det jag undrar. Vad man inte kan? Ja, han menar att folk inte kan må bra idag. Typ. Är det där du menar? Nej, men det jag sa var, om man kan komma ihåg exakt känsla, och man kan ju inte sätta sig in i känslor som man inte har för stunden. För då kommer den känslan ta över dig. På så sätt kan du bestämma exakt hur du ska må hela tiden. Det är så jag menar. Man kan ju bestämma att om man vill må dåligt eller om man vill göra någonting åt. Absolut, ja. Men inte bara med en tanke. Nej, det är klart, inte bara med en tanke. Nej, utan du måste ju aktivt göra någonting för att må bra också. Ja, det är klart. Ja. Ja. Men det betyder att man inte kan. Med en tanke. Jag kan inte tänka mig till att må bra. Det skulle ju garanterat hjälpa. Om man bara tänkte positivt hela tiden, ja, så skulle man ju må bättre. Mm. Men det räcker ju inte bara. Men jag tror inte att man kan. Utan inte bara av att tänka. Utan du måste ju göra saker som Peter säger. Du måste ju göra någonting. Ja, för att du ska kunna utveckla det. Ja. 100%. Fast det börjar ju 100% med en tanke. Jaha. Och man sitter och tänker på gamla minnen. Man har bra kul. Så klart man får en positiv känsla i kroppen. Och tvärtom. Ja. Ja. Så jo, jag tror man kan tänka sig lycklig. Ja, ja. Det är därför jag är inte vill dricka. Fackterapeuter och psykologer och mediciner och skit. Ni kan bara tänka. Du måste fortfarande ha positiva saker att tänka på. Så är det ju. Alltså, nu menar du inte att du kan sitta och tänka dig lycklig dygn runt. Men jag tror fortfarande det är en möjlighet. Ja. Jag kan inte säga ett skit här utan att det ska bli... Nej, jag har inte... Ungefär som att, om det spelar ingen roll hur du tänker eller någonting så kommer du må dåligt. Typ så lät det. Ja, men jag tyckte bara bakfyllan var dålig just. Vad gör du? Jag ska bara spela upp en grej för att nu har ni fan hamnat i ett fucking loophole där ni bara har en känsla i 45 minuter. Ja, jag ska bara säga här att anledningen minuter, till att jag inte dricker är för att jag vet hur dåligt jag mår. Ja. Efter. Ja. Så det är ju bara den grejen som gör att jag inte dricker. Ja, ja. Men ni pratar till mig som att jag typ har varit motståndare till era argument. Så är det inte, utan jag säger någonting. Vänta, du! Det gör jag! Jag gör jag, nej! Kan jag ta? Nej!
Killar kan inte tänka då. Han är seriös hela tiden och säger så jävla... Ja, men du pratar ju mycket med det här med inställning på hur man ska tänka på saker. För vad man tror på är det man kommer till. Ah, ja. Är man negativt laddad så kommer man bli negativ. Men man positiv är man positiv och så vidare. Och det fick mig genast att tänka på ett röstbrevlådemeddelande jag hade häromdagen. Okej, ni ska få höra. Daniel heter jag. Jag ringer ifrån Johans vittnen i Karlstad. Jag försökte nå dig därför att vi inte ser människor för Bibeln. Men eftersom jag inte har kontakt på dig nu så kan jag försöka vid ett senare tillfälle. Men jag vill också passa på att bjuda in till en minneshögtid som vi har på Yrketsval på Kroppkär. Tisdag den 7 april. Och det är i... kväll, tisdag 4 april, klockan 19.30 eller 21.00. Det blir firad av minnet av Jesu död. Om du är det så är du välkommen och komma dit. Jag ska dig en trevlig dag. Hejdå! Nu kommer det här bli en jävla Jehovas vittne. Han fick ju brev därifrån. Ja, grejen är, vänta nu. Knackar de inte dörr längre? För mig la de med folk som suger av dem i biktningsbåsen. För mig la de ett handskrivet brev till mig i min brevlåda. Det är vanligt nu. Jag tror det var under corona och sådär. Jag har aldrig blivit utsatt för Jehovas vittnen. Inte jag heller. Jag har blivit det flera gånger. Jag har aldrig blivit det. Men det har ju att göra med att jag kanske har blivit svensk medborgare först 2020 för sig. Ja, men då är inte du med i Svenska kyrkan. Nej. De går säkert igenom det jävla i registret. Jag är inte medlem i Svenska kyrkan. Men du får dem. Ja, bevisligen då. Men uppenbarligen, de ringer ju till dig. Men jag menar hem till dig. Nej, det tror jag inte. Men jag vet om de knackar dörr så nu. För mig har de knackat på för några år sedan. Ja, innan pandemin. Sen har jag stött på dem utanför här också. Ja. Och sen så har de skickat brev. Det där är inte första brevet jag har fått av dem. Nej, jag har fått det där med... Hur kopplade du det till... Känslor. Och så tänker jag... inställelse till livet. Och det mår ju bra. Det här mår ju bra. Fast vi kan ju tycka att de inte gör det givetvis, men de mår ju bra, de som tror på sin grej. Samma sak med de som är katolska kyrkan och svenska kyrkan. Det finns ju inget som hur ska jag förklara det här? Jag vet inte. De ser tillfreds ut. En fråga, vad är skillnad på katoliker och kristna? Vi är lutheraner här och så har vi protestanter och katoliker i olika grenar inom kristendomen. Ja, typ. Så var det med. Visste du inte det? Så var det med. Tjena. Ja, men vi är ju mer, mer för Jesus än Gud i Sverige till exempel. Katoliker är ju mer för Gud. Liksom. Jehovas vittne är ju liksom, deras syfte är ju typ såhär, okej, nu är du med, nu ska du bara göra som vi gör. Vänta lite nu, Grille. Men vadå? Går vi inte tillbaka? Jag ska förklara en sak här. Jaha, du fortsätter. Håller på fortfarande? Ja. Du håller på fortfarande. Kan du inte läsa på teologi? Nej. Vad är det? Religionsvetenskap typ. Nej. Vet inte vad det är. Jag har hört teologi förut. Ja. Jo. Nu tappar jag det. Välkommen till förklara. Jehovas vittne. Nej, men de ser så tillfreds ut. Ja. Håller ni med eller är det bara jag som tycker att de här som är troende, vad de nu än tror på, kyrkomänniskor eller... Men är det inte för att de inte måste det? Då? Kolla här. Om de bara, just Jehovas. Jag är Jehovas vittnen. Det var jättekonstigt om de hade haft värsta attityden. Just Jehovas är ju att de har fått, vet du, de har ju ett syfte. Och syftet är att få in mer medlemmar så att de får samma syfte. Så att de kan få in mer medlemmar. Det är det där som är... Det känns... För mig som vet noll om Jehovas känns det som att det är där det är. Ja, men du pratar väldigt mycket som om du kan allting om Jehovas. Jag ställer frågan för tredje gången nu då. Är det bara jag som uppfattar troende folk som att de ser lyckliga ut? Men nej. Bara nu börjar vi prata om Jehovas och deras syfte med varför de... kristna folk, de troende folk. Ut, ja. Ja, de ser så här lyckliga ut. De går runt och bara är i sin egen lilla bubbla typ. Ja, men det, det är väl att dra alla inom en grej, ja. Men det är så, min första tanke som slår mig när du säger så där är väl typ att kan inte det ha att göra med att de känner sig typ så här trygga, överbevakade, hela tiden de har hittat sin grej som gör att de känner sig... De har sin plats. Vet inte, men den känslan... Jag kan bli avundsjuk på den känslan. För när jag ser folk... Nu har det ju varit påsk, som ni vet. Ja. Det är så ibland så besöker jag olika typer av församlingar och kristna samfund av olika anledningar. Och alla människor jag ser har sett så tillfreds ut. Som att de är ganska nöjda på livet. Och det tänker jag, det borde ju vara på att de tror på en sak
och de har ett positivt mindset, det som Peter pratar om. 100%. Men är det bara jag som upplever sådana människor, eller är det vi fler runt bordet som gör det? Men eller så är det att de har hittat ett syfte då, som sagt. De har fått ett syfte, ja. Plus att de är ofta så är ju väldigt, kristna framförallt är ju väldigt givmilda och ödmjuka också när man träffar dem. Så att, jag menar, jag tror att de har en positiv inställning till det mesta faktiskt. För jag har ställt frågan till fler folk. Mycket ideella verksamheter. Ja, men de ser ju tillfreds ut. De ser ut som att, okej, de har alltid någon de kan vända sig till för de drog på någonting. De är ganska... De ser så här kristna ut. Eller troende. Men nöjda. De ser kristna ut. Men jag vill inte att de ska börja jaga mig på telefon när jag ligger och söver. Nej, men det kommer du nog inte undan. För jag tror det är skillnad på att vara en Jehova och vara kristen, tror jag. Jehova är lite mer sekt. Och nu har de ju ringt, så nu kommer de inte göra det. Nej. På det länge, så att... Nej. De är mer sektiga, liksom. Det pratar vi också om, går det inte det? Jo, det gör vi. Ja, jag lyssnar mycket på sekter på P3 nu, eller Spotify. Ja, men det var den. Vi kom in på den förra... Ja, när vi spelade in på förra måndagen. Det sjuka med sekter. Alla sekter som finns. Säg samma som sak jag... som jag sa då. Fortsätt. Ja, som jag har lagt till. Eller lagt märke till. Inte lagt till. Grunden så handlar det om att någon ska få knulla. Bam! Det var exakt så jag sa var det. Ja, men alltså det är helt sjukt. Varenda jävla församling eller konstellation så handlar det om att ledaren ska få pule så mycket som möjligt. Och ledaren är alltid en kar oftast. Nej, ja. Knutby. Ja, den. Ja, men det finns fler. Det finns hundratals. Jag vet att det finns hundratals. Pulsekter. Men det är Knutby den som enda jag varit typ insatt i. Och då hon, kärringen där, var ju inte frisk någonstans i huvud hon. Och när hon låg på pulen. Kristi brud. Ja. Ja. Hon ser till och med sallad ut när hon pratar om. Ja, men alltså, varför ska det handla om knullning? Hon ser till fred ut. Ja. Kristi brud, hon sa nej. Men kristna, de är så jävla träffret. Hon har blivit nypulad av halvsläkten. Hon var nöjd om någon var i alla fall. Jag lyssnade på en i natt. Jag behöver inte säga vad de heter. Men där kontentan var det som sekten gick ut på. De var väldigt framgångsrika och de trodde på domedagen. Men det var en man som var ledare. Och han skulle bara... lura in folk för att knulla heterosexuella killar. Och han hade varit på många då. Men varför ska du som kar, om du gillar killar, ge dig på heterosexuella män? Jag vill övertyga dem om det här är den rätta, ja, men det var ju så som han vinklade för att de skulle nå till. Men det där är ju dock alltså typ som en som har många homosexuella män som vänner. Jag vet att det kan vara en grej att det är just här, oh, det är svårfångat, det är lite förbjudet. Och att det så här, många homosexuella män är just lite taggade på heterosexuella män just för att det är en utmaning. Så kan det vara, 100%. Jag tror att det är den grejen faktiskt. För att det är väldigt... ju helt rite. Ja, jag kan men det jag tycker att det som jag tycker kan bli triggad av är att jag ska minsann få honom att bli i vägen då. Det är så här, nej. Alltså, men jag det är ju rite på nivå det. Träffar också... många straight killar liksom, där de får götta sig lite. Mm. Va? Ja. Vad sa du nu? Alltså homos som får tät med straight killar liksom. Det är vanligt. Ja. Det är faktiskt skitvanligt. Ja, men alltså det är ju, det är inte next level straight längre heller. Nej. Tänk om vi skulle Jag kan ta det off-podd. Ja. Men jag skulle vilja höra det om vi switchar på det. Att vi som en som man går ut och bara... den här lesbiska tjejen, hon ska få kuk och nu, fan, det är en utmaning där. Jo, men det, då skulle man ju vara det är väl, det är också jättevanligt, ja. Att många straighta män bara, fast är du verkligen så lesbisk då? Jag vill inte ha mig erkänd. För många så här lesbiska, det finns ju väldigt lesbiska kvinnor som verkligen, quote, ser straighta ut. Och då vill typ inte männen acceptera att de inte vill ha dem. Och då blir det så här, fast du gillar nog lite kuken då, det ser jag på dig, man. Det blir ju den här ändå. Det är så jävla det är en helt ny värld för mig. Ja, det är det verkligen det. Krille, hur många lesbianer har du fått till det med? Jag har slutat lyssna för 10 minuter sedan. Vad pratar ni om? Han zonade ut. Ja. Varför det? För att nu zonade iväg på det här pratet i en timme. Ah, okej. Okay. Han kom igen. 7 minuter. Ja, det är bra. Nej, men säg något intressant och roligt här, Krille, så ska jag vara tyst. Vad har du gjort i veckan? Han har spytt. Vad har du gjort i veckan? Nej, det har han ju har inte. Du skete med det är jag som har gjort det. Spytt liv med gjorde det. Men säg något nu då. Hallå? Alltså, Jesus Christ. Du vet, det är som att vara med över en dagisklass ibland. Hallå, säg något. Kom igen nu, Krille. Han har inte tagit med sina mediciner idag. Nej, det har inte jag heller. Det går inte fort där borta. Du på det? Ja.
Blir du arg för att jag sa att jag hade ställt samma fråga 3 gånger förut? Nej, jag är inte arg. Är du stött? Nej, jag är inte stött. Kränkt? Nej, jag är inte kränkt. Men om jag inte får vara med och ge input och försöka komma med roliga kommentarer, så finns det ingen vits att jag är med i samtalet. Men det är väl klart du får det. Jo, det får du. Jesus Christ. Sluta på det. Nu är det du som sitter. Ja, men du sitter och stickar. Ja. Jesus Christ. Men det är lite svårt när... vi har ju en podcast. Mm. Vi pratar ju med varandra. Mm. Och ställer man en fråga så vill man ju ha ett svar på sin fråga. Det är lite jobbigt ibland. När jag ställer något och så ska man vinkla det och dra iväg åt ett annat håll. Och men så är det ju frågan. Hela tiden, Danne. Ja, jag vet det. Och det är lite svårt ibland. För min organisatorisk hjärna. Jag känner det blir lite rörigt. Jag förstår och vad det är både du och Bente specialister, måste jag säga. Jo, nu tog han in dig där. Ja, men det är inte bara jag. Det är inte bara jag, Krille. Jag vet precis den här känslan du har. För jag kan tänka bara... Här hade vi velat sagt någonting och sen 10 minuter senare bara... Du gör ju samma sak, det vet du va? Nu är det för sent. Ja, vi gör så allihopa. Ja, men jag är inte lika extrem på att... säg, jag heter Nisse och jag bor i ett hus. Säg det. Peter Nisse, jag bor i ett hus. Nisse! Nisse! Det är hela tiden. Så fort man säger... Så ska det skämtas konstant. Och det blir ganska jobbigt när man är i en fråga. När man får ställa den för 3 gånger. Jag tycker det är kul. Ja, men jag tror det ärligt talat. För jag förstår vad du menar med att det kan bli så här. Okej, jag hade velat flika in här. Och nu är vi på det 7:e samtalsämnet. Sen vi pratar om det här. Men jag tror att för min del har jag bara accepterat att det är så. Ja, jag har ju också accepterat att det är så. Det är väldigt många gånger man inte får någonting sagt. Och då får man bara... Ja. Ja. Du låter det flåa på liksom. Fast nu offerkoftade du dig i typ 5 minuter. Så jag menar, nu var det ju så här en grej av det plötsligt. Fast då är ingen, han sa ju ingenting. Jag sa taget förrän någon sa så, och säg någonting nu då. Nej. Så när folk började säga han gjorde ju ingenting. Nej. Han bara sa ingenting. Nej. Så, och sen så började ni hugga nej, på. Nej. Man såg ju så ledsen ut. Men om man inte hade velat säga någonting då, så måste han inte säga någonting. Jag tänker bara... Han kan väl också sitta och lyssna. Han gjorde ju inte det. Han lyssnade inte ens. Demonstrativt, bara frånvarande. Ja. Jag slutade lyssna. Men det gör jag också ibland. Mm. Om det är någon säger någonting dretörligt, då slutar jag också lyssna. Ja, men vi pratade om religion och jag tycker att religion är tråkigt. Fast om man inte driver var du kvar här? Vi började prata om homosexuella och läbbar och grejer och du bara... Du var inte alls här. Men den delen var inte med på. Nej, det var det bevisligen inte. Det var lite som att nu ska ni få se att jag... Nu lägg märke till mig. Ja, nej. Ja, men det såg så ut. Jag sa inte att det var så. Det såg så ut. Ja, jag var tyst och inte sa ett ord för att ni skulle se på mig. Nej, inte riktigt så. Men vi brukar ju titta på varandra när vi pratar. Mm. Och du satt så här. Fast det gör ju Bulf alltid. Men det är vi vana också. Ja. Krille brukar inte, han sitter vid mixerbord och haft jävla energi. Tills jag sa att nu har jag ställt en fråga 3 gånger. Och sen blev han så här. Vad är för fråga? Hon har religionsfråga. Ja, men det var väl inte så konstigt. Han trodde att han blev kränkt och sen frågade han. Du och så trodde också han blev kränkt? Ja, 100%. Ja. Du var ju bombsäker på att jag blev kränkt. Ja, gud ja. Jag frågade till och med. Jag tror att jag är så van. Jag fattar ju att han bara zonar ut. Mm. Ja, vi borde känna varandra vid det här bordet, vid det här laget, tycker man. Mm. Ja, och det är därför inte det blir så ofta. Det är därför det blir jättekonstigt när du blir så här. För du blir inte så ofta? Nej. Jo. Nej. Ja, kanske med dig, men inte med oss. Nu får ni ha ert privatliv på sidan. Har ni sett podden alltså? Har ni ja, sett nej, men jag tycker också det är många gånger som nej, exakt. Bara sitter. Men ni har inte sett podden. Ofta är det ju dock så att Birra är med. Och då kanske inte det märks, för att det är alltid någon som håller ordet. Och det är mycket fokus på Birra när han är här. Så det kan ju vara så också. Nej. Jo. Lyckans svåra ord. Med Peter Pan. Battery pack. Repeat. Ah, ja. Jag vill ha det ordet som Danne sa förut. Det är ditt. Det var ditt svåra ord. Vad heter det, Danne? Nej. Teologi. Nej, det vet jag vad det är. Det andra. Akupunktera. Som han jobbade med. Vem? Han... Jehovas vittne. Nej, han teaternissen. Ja, kabari. Okej, vad är det då? Det, jag vet inte det. Det är därför jag är nyfiken. Veckans svåra ord är kabari. Och Peter har ingen aning om vad det är. Nej. Noll aning. Jag har aldrig hört det förut. Jag gillar ord jag inte har hört förut. Men alltså, jag hade ett ord på riktigt. Men jag vill fortfarande veta vad kabari är.
Paris. Jag tror att det är något franskt då. Nu blir veckans svåra ord helt butchat här. Men vi kan ta det då. Bemedlad. Kabaré. Veckans svåra ord är bemedlad. Ja. Och vad betyder det? Prit. Du får gissa. Bemedlad, att man har fått ett meddelande. Ja. Att man är rik typ. Jaha. Jaha. Medel, ja. Bemedlad. Rik. Medel, sedel. Mm. Ja, medel, kabaré. Jag fick bara upp en jävla magdansgrej. Är det det? Va? Nej. Vad är det då? Kabaré. Mm. Ja, men alltså, vad är det för någonting? Men en teateruppsättning. Ja, det är exakt det. Jaha. Enda jag... Vadå, är det en... Alltså, kabaré är en teateruppsättning? Ja. Varför säger man inte bara teateruppsättning? En föreställning. Nej, men... Jaha, nej, nej, nej. Jag visste att det skulle... Det var därför jag sa så, jag visste att det skulle komma. Vi ska ha ett plenum. Ja. Det säger du inte bara möte. Plenum om kabaré. Kabaré, franska krog, litet bord, bricka, är en underhållningsform som framförallt förekommer på restauranger och nattklubbar. Mm. Kabaré antar jag är väl bara fransk version av kabaré. Mm. Där har ni det. Veckans svåra ord med mig. Bör du säga någonting då? Tydligen. Det är ingen idé att säga någonting. För ni pratar och skit i mun på varandra. Ja, men ni låter mö. Mö låting ja. Faktiskt. Så ni kan först lösta här om man får höra. Så kan jag sitta här, ja. Ingen slösning här, inte. Kabaré. Jag har aldrig hört förut. Jag har bara hört teater. Ska vi gå på teater eller? Nej, vi går på kabaré istället. Fast kabaré är ju inte ett annat ord för teater. Fast det var precis det ni sa. Fast du lyssnar ju inte för fem jag söver, eller? Jag sa ju precis att det var... Är du kränkt? Kabaré. Ja, ja. Franska. Krog. Litet bord. Bricka. Betyder det. Så hur kan det vara en teateruppsättning? Nej, men för att teateruppsättningen är liksom, utspelar sig på en krog. Just den som heter kabaré. Ja, alltså kabaréteater är krogteater. Typ. Ja, det alltså... Fattar du ingenting, Peter? Alltså? Det är lite så här burleskigt. Typ. Burleskigt? Det är en film där. Det är som att sätta upp en buskis på taco bar. Det är en burlesk. Ja, det är typ burleskföreställning och men teater. Inte, vänta nu, burlesk är inte den när tjejer går runt i så här randiga, korta kjolar. Inte what? Det burlesk. Eller vad är det? Nej, jag tänker på Moulin Rouge. Tänker du på Pinchos nu, eller? Moulin Rouge. Vad är det? Men är Moulin Rouge en sån där kabaré? Va? Tänk dig alla lastbilschaufförer som sitter och lyssnar på det här. Ja, Boulimou en rouge. Ja, lätt, bror. De behöver också lite kulturell kapital. Ja. Det är så. Tror jag. Burkläsk. Burkläsk. Det vet du vad det är dock. Ja. Burlesk är en komedigenre. Ja. Alternativt en främst historisk form av... Okej, det där. Vad fan är det där för ord? Ja. Varieté. Har ni hört när låten Sofia dansar go-go? Mm. Vet ni vad go-go dansar? Nej. Du vet när ni kommer typ in på en... Så här, ni har sett filmer när de kommer in på en nattklubb och så står det typ en brud i en bur. Brud i bur! Brud i buren, bruden lös. Det ska tydligen vara go-go. Ja, okej. Okay. Det finns ju en grupp som heter Go-Go Dolls. Men vadå? Vad är skillnaden på det och typ strippa? Då står det en bur. Eller ja, precis. Då står det en bur. Kanske inte strippar. Varför heter det inte bara burdans då? Nej, de har kläder på sig. Mm. Där har vi burläsk. Dricker en curly pisage i en bur med en underkläder. Burkläsk. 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 Det heter det. Vi tar en... jag tror vi ska göra det. Ja. En sträckare. En benish. Vi är strax tillbaka i ditt öra. Vi måste här i realtid gå ut och sträcka på våra små underbara ben. Bråka lite av podd. Tjata lite på varandra. Jävlar vad rökigt det blev. Det är nästan som att någon har rökt en hel limpa kamel. Redan på måndag. Hej, Emily Bumby. Redan på måndag. Det är jag som alltid skriver till dig när du har din TikTok igång. Redan på måndag. Skrev du redan på måndag? Redan på måndag. Men om du ger mig 44 kronor imorgon så får du 48 på måndag. Och vad händer sen då? Ja, ja. Fick du dina... Ja, men jag pratar ju till henne nu. Jag vet fick du dina pengar på måndag? Fick du dina på måndag? Fick du pengarna på måndagen? Redan på söndag. Om du lägger på 78 000 kronor. Åh! Oh. 78 000 på måndag. Det är gratis pengar. Det är gratis pengar. Jag kan inte tro för att någon swishar med mina pengar. Och där är mikrofonsknappen.
Ja. Vi är tillbaka. Jag har en sak som jag ska fråga. Jag har fått en fråga här skickad till mig som de ville att vi skulle diskutera. Oh. Peter, vet du vad EDC är? Ja. Vad är din åsikt om EDC? ID eller ED? ED. Ja, ED. Det är tre bokstäver. EDC. Är inte den festival? Nej. Vad är det för någonting då? Nej, EDM det. Nej, EDM är en samlingsnamn för genrer. Ja. EDC. Det är en förkortning på folk som... Jag vill inte kalla att de är prepper. Men det är sådana här muppfolk som går runt med en kniv på sig hela tiden. Typ. För att det är bra att ha en kniv. Ja, men det, jag brukar ha den ute och går. Finns alltså, det inte, namn inte för sådana människor? På kvällen så här i stan då, vill jag tillägga. Man, jag är, man, alltså när man är ute och, okay, inte är ute och går, är ute och vandrar. Då brukar jag alltid ha kniv med mig. Men det är väl inget konstigt. Uppenbarligen. Ja, fast nu pratar vi om folk som går runt med... alltså kniv till vardags. Vad står det för? Det står för everyday carry. Hur fan kan... Ja, okay. Everyday carry. Det finns carry. Alltså ett eget namn för människor som går runt med kniv hela tiden. Ja. Varför inte bara säga det är en sån som går runt med för kniv? För att det kanske går runt med annat också. Typ ett nudelpaket i fickan. Så att det blir matbrist. Ja, men jag, googlar jag EDC här nu så får jag upp EDC everyday carry. Röda stjärnan. Köp friluftsutrustning till ditt äventyr. Ja, det är perfekt. Jag hade också rätt. Electric Daisy Carnival. Carnival, det är en musikfestival. Ja, men då hade vi ju Red Bullet 2. Någonting som vi faktiskt borde göra, apropå att du sa att det finns en fråga till dig. Någonting vi borde göra oftare i den här podden är faktiskt att typ ha lite frågestunder. Ska jag göra det? Jag ska sätta upp en e-mail. En e-mail? Ja. Mm. Det blir, ja, men det blir lättare så. Jo, men det var att hon var förvånad över att det var en e-mail som sätter upp. Varför då? En e-mail? Ja, men jag tänkte bara med den här frågan på Instagram är mycket lättare. Men det blir klart att... Maila frågorna. Alltså, ja, det är bra mycket bättre. Det är lite mer text man kan skriva där då om man har längre fråga. Pratar ni med varandra? Ni med varandra? Ja, men jag är inne på den där och jag undrar vad ska man ha för åsikt? Jag fattar inte grejen. Runt att man går runt och bär kniv olagligt. Vad tycker vi om folk som går runt och har en kniv i fickan? För det beror att de på varför de har en kniv. Det beror på syftet med kniven. Är det inte bara everyday carry? Jo, men man är syftet att sticka ner någon som man är sur på eller ifall det skulle bli en apokalyps. De är ju paranoida, förmodligen. Ja, det är väl det jag vill säga också. Paranoida. Det är väl snarare det som är samlingsnamnet på sådana människor. Ja, men ifall det händer något. Eller så är det, om det är en röd stjärna så är det ju Lone Star Texas. Det är väl inte det de där? Nej. Inte det Lone Star State heter inte det? Jo, fast här har du typiskt EDC-penna. Oh, de där är coola de. Ja, jag säger det. Det finns ju folk som går runt och har såna här... saker i sina fickor dagligen. En liten ficklampa. Tror du att de råkar komma åt fel knappar? Det där är sådana som läser Aftonbladet på daglig basis. 100%. Det är som att gå runt och ha med sig tändstål vart man går. Ja, precis. Ja. Alternativt sådana som gick runt med sådana här parachute-lina ett tag som ett armband. För man vet aldrig när man kan ha en bra snöre på. Sånt armband har jag. Jag ska börja ha det. Jag förstår det. Och jag hånar sådana här människor i natt i en diskussion med en arbetskollega. När behöver du ha det där snöret? Ja, men det kan vara bra. Du vet, det kan lyfta ett flygplan. Det är så starkt det är. Men då får jag skosnören bara, eller? Ja. Alltså, varför måste du gå runt och ha ett häftigt armband som är tvinnat på ett specialsätt? Jag vill tillägga igen här att jag har det bara när jag är ute och vandrar. Ja, men du har det inte när du går till jobbet. Nej. Inte kniven. Men, det är ingen EDC med andra uppe. Jag fattar inte grejen. Vad ska man ha för åsikt? Om folk vill ha det så har jag det då. Varför ska jag någonsin bry mig om vad de har? Alltså, du är med någon åsikt om folk, om alla skulle gå runt med kniv på sig. Jo, men det är ju inte alla. Om någon hade ett... Och jag säger, vad är det för armband? Nej, ett snöre som jag kan lyfta ett flygplan med. Okej. Okay. Ja, jag trodde att du var kvar på knivgrejen, förlåt. Nej, kniv. Det är väl mupp om du går runt med kniv för att du ska hugga någon, eller? Ja, men det var inte det. Utan det kan ju alltid vara bra om du får en flis. Då kan du skära ut flisen. Ja, men alltså, de är ju förberedda hela tiden för... De är förberedda för katastrofer som aldrig kommer ske. De är ju mupp. Varför har du klippat bort prislappen? Vad ska jag ha för åsikt? De har alltid svegat på bort. Vi har ju mycket åsikter i den här podden, förutom du då, Johan. Ja. Jag orkar inte bry mig. Nej, varför har du kniv? Varför ska jag störa mig på att någon har ett armband? Det är inte armband i sig. Nej, men jag säger just armbandet nu. Ja. Mm. Varför har du kniv ifall det kommer en asteroid? Det kanske var så här ding ointressant. Ja. För dig. Och jag känner typ samma lite så här. Ja, men då har jag i alla fall tagit upp det. Det var en fråga. Har du kniv på dig så upp. Så enkelt. Du behöver inte den här. Det kommer inte falla ner en björk. Du kan såga upp en i V. Nej. Jag har med sånt, ja.
Ja, jag förstår det, men då behöver du ju ha det när du är ute och vandrar också. Ja. Det är ju inga konstigheter. Man har ju med sig saker när man gör för olika syften. Ja, 100%. Men grejen var att det där har jag lärt mig. Först har du varit såhär, vad ska man med den där till? Ja. Och sen ute och går och så, aha, det är därför man ska ha en sån där som du har tjatat med att jag ska ha. Alltså, ja. Okej, då är jag med. Mia Blom har skrivit här. Grattis på födelsedagen, hela 35 bast. 35? Jag tycker om din mamma. Tyckte om din mamma. Skrev det. Ja, men hon tror väl att du är lika gammal som Linda antagligen. Ja. Du har fått en fråga här också. Peter. Om Peter fick välja på att få ett huvud fullt i hår eller bli bra i handleden, vad hade du valt? Alltså, oh, det är pest eller coolare detta. Alltså hur kan det vara pest eller coolare? Som sagt, jag lider ju inte av att ha dåligt hår. Så att jag har varit rakad även när jag har haft hår. Så att handled 100%. Ja, okej. Ja. Jag går ifrån konstant verk här, men jag vill ändå ha en frisyr. Jag vill ha ont hela livet så länge jag har det hår på en karlafläck. Ja, det är någon stålugg. Nej, men det är bara köpa peruk. Men det är ju inte en konstigt ställd fråga, för vi har framställt Peter som att han mår dåligt över att han inte har hår. Jag vet inte vart det kommer ifrån. Det är Birra som tjatar mycket om det är sant, men jag förstår inte. Ja, men som sagt, även om jag hade haft hår så hade jag inte sparat ut det. För det är ju som, du tog av allt ditt hår av en anledning till exempel. Fast han tog ju inte av allt hår. Nej. Alltså han tog ju av 90% av det i alla fall. Ja, men det kommer ju växa ut för anledningen. Det gör ju inte på det. Jo, nej. Men jag menar bara att det är ju tvärjobbigt att ha hår. När det inte behöver. Ja. Och jag hatar, jag önskar också att jag var Carl på den fläcken där. Nej, men om du fick välja, var raka då. Okej, men vänta då. Om du fick välja då. Var raka eller ha frisyr i livet? Jag glömmer att välja frisyr i livet. Men varför? För att rakat passar ju verkligen alltså, inte på alla. Det beror ju på. Om jag blev alltså, självflint att det inte kom någon mer hår, då hade det varit gött. Men, ja, men om jag ska behöva raka, var det någon du kommer lite stubb? Då är det så här, nej, då vill jag hellre ha frisyr. Mm. Ja. Frisyr. Ja, men du kommer inte få en karlfläck. Det är lugnt. Man får hitta något annat att jämföra med, tror jag, din handled. Ja. Alltså, det finns ju något du skulle byta bort mot hår. Ja, men alltså, som sagt, jag lider inte av det. Jag mår inte, alltså, det är så här, även om jag hade haft hår ändå någon så hade jag ju tagit bort håret. Är du med? Mm. Hade du bytt bort katten då? Jag menar bara att även om jag hade haft frisyr, eller kunnat gjort en frisyr, så hade jag ändå inte gjort en frisyr. För att jag hade ändå rakat mig. Du hade ändå frisyr förr i tiden. Mm. När du kunde. Och jag slutar ju med det av en anledning. För att jag skulle vilja se dig i frisyr. Jag har aldrig gjort det. Jag var ju raka mig långt innan jag blev tunnhårig. Fan, jag skulle ha köpt en tupé. Ja, det gjorde jag. För när jag tog av mig hästvansen så hade inte jag frisyr efter det. Nej, men du hade väl ändå vikarna börjat ta tag i det ändå? Under den tiden? Men jag var inte tunnhårig som jag är nu. Nej. Som och det var inte så att jag var typ vadå, 27 där någonstans. Att oh nej, nu börjar det, nu tar vi av allt. Nej, alltså. Utan det var mer såhär, det här var nej, du var ingen mos. Du försökte inte dölja din flint med hår. Det gjorde du inte. Nej. Du tog den ju, men du skulle ändå, någonting som du skulle kunna, alltså, hår är värst. Nej, det skulle jag alltid välja bort. Ja, nej, men jag behöver inte välja till det heller. Men har du någonting hemma du skulle byta mot hår? Ja, jag vill också veta om det finns någonting. Ja, men gamingmusen. Men om man får ta bort, välja mellan den eller hår? Ja. Ja, man får ju välja någonting som är ändå inte handleden där har ont hela tiden. Det fattar man ju att det väljer du ju bort. Ja det gör du. Kronisk smärta liksom. Jag skulle vilja se dig med hår. Har du någon bild? Ja, säkert. Din, någonstans. Toalettskräck. Alltså jag har ingen skräck fortfarande. Det är också någonting. Det har du väl. Nej, jag är inte rädd för toaletter. Nej, men okej. Okay. Men nej. Du gillar inte. Du har någon typ av fobi har du ju annars. Ja, är det ja, men det är ju skillnad. Ja. Ja. Men det är kanske inte toaletterna i sig. Utan det är toalett och blir oh. Ja. Nej. Den äter dig. Ja. Nej, men du har ju någon typ av vad är det? Basilskräck eller? Vad är det? Det tycker du är äckligt bara. Basilskräck då? Det, ja. Nej, alltså jag kan inte dricka samma flaska som dig fast jag vet vart du har din mun till exempel. Så nej, jag har inte bara tillskräck. Överhuvudtaget. Jag tycker bara att toaletter är äckliga. Mm. Det är inget mer än så. Mm. Så vad sa han precis? Alltså, jag skulle dricka samma flaska som dig trots att jag vet var din mun har varit. Fast, ja. Det är ju sällan den har varit precis där innan du delar flaskan. Men den har ändå varit där. Det är sällan ja, det var, också. Det var sällan. Ja, jag hörde det. Jag tar med en vattenflaska nästa. Det var mitt sätt att säga att nej, jag har inte bara tillskräck. Nej. Men vad hade du bytt då? Ja, men alltså, men kan du inte... Men det är samma sak som att säga, vad hade du bytt bort om du fick ta bort din gubbmage till exempel?
Jag hade nog bytt bort... Jag har ju massa skit hemma som jag skulle vilja bli av med. Det ska ju vara ändå något välja. Ja, precis. Det ska, ja. Om du fick bli av med din gubbmage, vad skulle du offra? Gubbmage? Ja, man har ju en liten tjock kula. Om du fick välja, vad skulle du bli av med den? Så du kan ta dig tröjan i sommar med gött samvete. Men den kan man ju bli av med. Alltså, min unibrow. Ja, det är det jag menar. Nej, men nej. Alltså, min poäng med det här var att du är inte dåligt över den, eller hur? Nej. Så varför skulle du byta bort den mot något? Den är inte mot dåligt. Men jag noppar den ju. Va? Unibrowen, ja. Jag vill ju ha två bryn. Ja. Ögonbryn, jag har fått om magen. Jo, men han sa ju nu att han skulle... Men det är också dåligt. Ja, för det är ju samma sak. Du vill ju inte ha... Nej, men om jag ska ta bort någonting, då måste jag ju få någonting. Ja, men om du säger att det är, då är det att du måste ha unibrow hela tiden. Jaha. Om du ska bli av med den där. Okej. Okay. Ja, du får välja om du ska se ut som ett streck i panna hela livet eller ha magen. Mås. Ja. Vilken hade du varit? Han har en fågel i ansiktet. Du måste ha en av dem hela tiden. Då hade jag valt plums i mage då. Ja. Ja, för det är inte jobbigt. Eller du skäms ju inte över den. Nej, jag har ju haft det. Jag har ju haft en riktig plums i mage. Den var ju, jag kunde ju ha öl på den för fan. Gör du det med den? Du mår inte dåligt över den på samma sätt som jag inte mår dålig över att inte ha hår. Nej. Nej, det var den här poängen. Men jag... Men den här frågan blev ju ställd för typ en kvart. Ja, men jag hattar ändå mer nu. Med andra ord, du hade valt... Du hade valt bort... Det onda i handen, ja. Ja. Så, Det känns som det klickar. Det är väl ingen som vill ha kronisk verk. Men säg så här då, om du inte ett enda hårstrå på hela kroppen. Hade du bytt ut smärtan då? Alltså, det hade varit gött det. Eller jag hade väl haft ögonbrynen såklart. Ja, men noll, ja, nej, noll nej. Hår. Ja, nej. Det är klart det inte. Och då hade du hellre haft ont då än ingen hår någonstans. Ja, det är klart. Det är inte så god som en cancerpatient till det. Nej. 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 Ja. Oj. Så nej, jag skulle inte vilja. Nej. Ja. Tänk inte ha några ögonbryn eller någonting. Jag följer en tjej på TikTok som har det så. Men hon har ju verkligen listat ut. Ja, så det var ingen diss mot cancerpatienter. Nej, men hon är, jag tror inte hon är cancerpatient. Jag tror bara att hon har inte hår. Men hon har gjort en grej av det. Hon typ klistrar ju på sina ögonbryn istället och har peruker. Hon kan ha vilken hårfärg hon vill varje dag. Perfekt. Tvärsmart. Ja. Gjort en grej av det. Ja, men det är ju bara mupp. Eller på CIA heter det. Jag har blivit så här, jag har blivit jätteinsatt typ så här, helt besatt. Jag hörde hur du tänkte. Jag blev jätteinsatt och besatt av ett fall. Jag vet inte hur gammalt det är, men det är Merling McKay. Nej, men det är en liten pojk som försvann som heter Riker Webb. Okay. Han var ute och lekte med sin pappa och så skulle hans pappa bara gå in en snabbis och hämta någonting. Och sen så var han borta och försvann i 2 dagar och sen så blev han upphittad. Och så här ser han ut efter att han blev hittad. Har ni varit med om något? Ja, och den här bilden som vi ser till höger. Är det 2 dagar bara? Det är 2 dagar. Skogen själv. Du, det där är mer än skogen själv. Ja. Han, i så fall så stötte han på en flock vargar där som var sexuellt antastande. Jag tycker... Ni som kollar på YouTube får en bild här nu. Ja, precis. Många pratar om att det här är inte samma unge. Det är så många som pratar om att det är inte samma barn. Han har ju det är ju samma barn. Det är bara det att det räcker med att vara ute i liksom, och vara traumatiserad i 2 dagar. Så blir utseendet helt förändrat. Fast det är ju något mer som har hänt där. Det är ju det. Ja. De här ögonen. Han alltså. Är inte bara sövig i skolan. Han har inte dagar. Hittat Gud på bilden. Nej. Det är inte Jehova som har varit där och knackat på. Han var väldigt lik han. Eller så är det Jehova som har varit. Från Breaking Bad. Han gick vilse i skogen och hittade stock. Ja. Mm. Men titta, nej, vad hemskt. Nej, men jag såg att du delade den där. Ja, nej, jag delade på Snapchat typ. Ja, men precis. Nej, men för att de här ögonen, jag fastnade så mycket för de här ögonen. De ploppar upp mitt huvud så många gånger nu. Men vad många är det som, det undrar jag. För din Snap är ju tväraktiv. Eller du är tväraktiv. Är det verkligen många som skriver? På Snapchat? Ja. Ja. Eller vadå? Ja, men som, alltså, så många är det ju inte. Nej, du menar som kommenterar? Ja. Jag har sett en del vissa saker där så här, men hallå. Du, för det första har du inte läst igenom det du skrev och sen så tänkte du inte när du skrev det. Jag? Nej, eller den personen som kommenterar ibland. Det är så här, men... Ja, det här är någon som frågar mig. Hotboxar är ni? I poddstudion. Ja, hotboxar ni? Ja, det gör vi. Nej, men det är ju... Du blir alltså... djupt andetag allihopa. Ja, nej, det är ju några få som kommenterar. Det är inte många. Det kanske är en, två. Liksom. Men det är ju jävla kommentarer. Ja, men det är ju det som är så jävla roligt. Jo, men jag förstår inte hur. Nej. Hur? Hur vadå?
Alltså hur vissa personer kan kommentera vissa saker utan att ha tänkt, läst eller ens förstå vad de kommenterar. De följer ju mig, det säger ju en hel jävla del om dem då. Jo. Ja. Ja, men det är så här, en del kommentarer är så här, men... Det, va? Va? Det var ju som någon som häromdagen. Kommentarer överallt. Ja. För att det är mongos. Ja, men en del kommentarer har jag, förstår man ju ändå. Okej, okay, det är okej, okay, jag förstår någon varför. Någon myttade ju häromdagen och skrev att om du har kopparspiral så är det immun mot magsjuka, säger jag, och har spytt 18 gånger med kopparspiral. Det var kan ju... ha varit vinterkräksjukan du har haft. Och jag ville veta en det grej. Det är skitsamma. Man blir inte immun mot spya för att man har kopparspiral. Vänta, en grej som jag glömde kolla den dagen när du gjorde det. Jag tror inte att hon sa det så. Jo. Nej, hon sa det som att, och om du har kopparspiral så ska du inte få det, bla bla. Hon, jag är rätt säker på att hon sa det från det hållet. Va? Ja. Jag nämnde inte någonting om kopparspiral först. Det var hon som kom med det från ingenstans. Jo, men hon vet ju att du har det. Ja, men då är det ju ännu mer reet om hon först vet att jag har kopparspiral, sen ser att jag blir magsjuk och sen skriver, nej, men du får inte få det här nu för att jag har kopparspiral. Sägs det att man inte får det eller om man har det? Ja, ingen tydligen, aning. Det är enligt henne då. Men från mitt håll när jag läste det där, innan vet du hade svarat på det, eller innan vi pratade om det där efter att det hade hänt, så var det inte alls så jag uppfattade hennes kommentar. Jag uppfattade hennes kommentar som att hon liksom var på din sida. Och så säger de att det är så här, uppenbarligen inte. Typ. Har du menat så? Ja, jag tror att du feltolkar den kommentaren. Jo. Ja, så kan det ha varit. Men det är som sagt, jag är tyvärr sämst på att tolka text. Det går inte. För det blir liksom så här, i mitt huvud så är tonläget något helt annat än det som folk oftast menar. Det här känns lite som ett Dr. Phil moment. Ja. Asså? Ja. Filmar. Var det här ett pargräl precis? Eller var det ett poddgräl? Gräl? Det där var väl inget gräl? Nej. Du har inte hört oss gräla, hör jag. Gör ni det ofta? Nej. Men du har fortfarande inte hört oss gräla. Har ni grälat någon gång? Ja. Om? Men det spelar ingen roll. Vi har gjort vad ni har gjort det. Hon kom på mig när jag luktade på hennes trosor. Ja, exakt. Vad fan? Inte på PO-vecka. Inte på laxvecka. Ja. Inte på sardinsen. Ja, det är sardinsen. På söndagar vet ni vart ni hittar mig. I IKEA-kassen. Var vi klara med Rike Web? Nej, det var vi inte. Ja, men alltså, nej, jag vet inte. Vad tror ni har hänt den här ungen då? På två dagar i skolan? Jag tror att att det är ett äckel som har tagit in han under hans armar. Det ska tillagas också innan du fortsätter. Den här pöjken var typ 3-4 år gammal bara. Så jag fattar inte hur han har överlevt i 2 år. Jag tänker bara... I 2 år? Nej, två dagar. Men han har ju inte varit själv. 100% han har. Nej, men han har ju gått själv från början. Det är ju det som är grejen. Någonstans har han ju hamnat själv. Och just det var ju för fan ett klipp jag såg där det var någon som intervjuade honom och frågade honom bara, du var Riker, vad var det som hände egentligen där? Det var någon syskon eller något som frågade honom det. Men om det finns och så en hör man förövare. Liksom lite luddigt här. About what happened? Riker, do you remember when you got lost? Mm-hmm. What do you see? I see a house. A house? Yeah. In the woods? Yeah. So I can... Oh, han har ju blivit antastad. Ja, det har han ju. Där är det lite luddigt för där börjar han fokusera på tvn istället. Men man, alltså, du vet, man ser på hans ögon även i det här klippet att han är helt så här. Men det är ju så här, det är inte alls svårt att förstå hur han har överlevt i 2 dagar om det har varit en förövare som har varit på honom. Ja, men nej, han har ju fått på obehagliga ställen. Ja, det är klart. Ja. Jag tror inte han har blivit knallad. Men det behöver inte vara så, men han har ju sett saker och ting som en liten 3-åring inte ska se. Det är inte heller säkert. Jag kan inte ens... Alltså, men, man gissar ju bara. Ja, kan man gissa? Det kan man inte. Men alltså... Ja, men du såg en före- och efterbild. Han har inte varit med. Han har inte varit på Liseberg. Nej, men exakt. Nej. Men vad ska jag säga då? Han har nog varit med om det här, för då blir det så. Alltså, det är ja, där, nej. Man ser att det har hänt. Okay, han har varit med om någonting negativt. Hemskt, men det handlar ju inte om att vi ska säga så här är det. Utan det är mer så här, det är ju någonting man kan spekulera i bara. Jag tror det är bara en spekulationsfråga mer. Ja, varför tror du inte att han har fått den i prutten? Fan, Grille. Danne. Ja. Varför tror du inte att han... Det kanske är lite olämpligt att få ställa frågan på det viset. Varför jag inte tror att han har blivit antastad av någon äcklig gammal gubbe i någon cabin ute i skogen beror på att... Han satt ner på bilden. Nej! Nej! Peter! Nej,
Ja. Välkommen till Drottninggatan podcast. Det var meningen att det skulle vara ja. Helt enkelt ja, för att nej, personer som blir utsatta för trauman blir skeva. Han ser ut att ha blivit skev. Mm. Och var själv... Daniel! Men käften! Ja, jag är ju skev. Tack morsan. Hon har jag har fortfarande inte pratat med den här skevmånen. Jag vill skitsamma. Bara komma. Ja. Traumatiska upplevelser gör skeva saker med människor. Och att en unge är själv i 48 timmar i en skog gör nog jävligt mycket med psyket. Exakt, jag tänkte så säga det också. Det är nog bara enbart trauma. Det räcker nog med att vara en natt alltså i skogen. Ja, men en natt. Du tänk att vara borttappad och själv och inte hitta dina föräldrar och få panikens panik. Nu kan vi snacka om att det där är ju panikångest i en bild. Hade ni klarat det nu då? Vad sa du? Hade ni klarat det nu då? Nu, ja. Och jag var själv i 2 dygn i skogen. Ja. Lätt, jag hade njöt. Jag hade aldrig. Fan vad gött. Kanske om man var en EDC-are. Ja. Mm. Ja, då hade man klarat sig. Nej, men alltså, jag har inga som helst problem med att vara själv längre. Nej, inte vara själv, men i skogen. Nej, tack. Det enda som finns i skogen, i våran region, för nu tar vi i våran region. En älg kanske. Ja, men det är väl inte djuren, det är väl med, fan vet jag, kan vi dyka upp någon random care och bara... Alltså, det är mer ja, men då är det ju bara att bjutera om det kommer en random care mitt i skogen klockan 02:45 en tisdag natt. Och det kommer en random care. Men det är tjena! Ja. Då är jag såhär, ja men du nu, you're gonna hit this. Ja. Det argumentet är ju råd. Nej, men vet du vad det är jag tror? Större risk att bli få sällskap från en kär när du går hem från krogen än att du ska ske i skogen. Jag tror att den där ursäkten var bullshit. Jag tror att för mig är det faktiskt, jag är ganska mörkrädd. Ja. Men ni hörde ju själva att det enda som ungen berättade om vad som hade hänt var ju ett hus. Ja. Ute i skogen då? Jo. Ja, det är klart att det är något jävla äckel. Ja, men det är hans bror i klippet som frågar. Hur många frågor har inte den här ungen fått av sina föräldrar? Vart har du varit i något hus? Ja. Alltså, det är ju att tillägga rätta en historia också. Det är inte en kille med trauma. Han har varit själv och livrädd i 2 dygn. Han är 3 år också. Enkelt. Det är så jävla... Jag bara tänker på typ så här... jag hatar att jag ens tänker tanken. Men jag tänker på Ian om han hade sprungit iväg sådär. Mm. Han hade ju inte överlevt i 2 dagar. Nej, han har blivit påkörd och grejer. Alltså, i stan, direkt. Ja, men i stan, ja. Ja. Fast i stan, någon hade ju hittat han innan han blev påkörd, tror jag. Okej, då går en ung och skriker förbrillt här och han har ingen vuxen i närheten. Vi går fram och kollar vad det är som har hänt, tror jag. Jag tror inte att folk bara skulle vara såhär att titta på honom och låta den vara. Nej. Men tappar du bort den när du och Krille ute på någon friluftstur här som troligen aldrig heller kommer ske. Säg att ni tappar bort den i glasskogen uppe i Arvika. Ja. Alltså, ja, då är det ju en helt annan grej. Men då lär det ju inte gå någon annan hajkar-pedofilgubbe där och men bara, tjena en unge. Varför ska vi leka med ett scenario att vi ska tappa bort Ian? Ja, men då kan vi ta... Det var faktiskt jag som drog upp exemplet, men det var ju ändå så här, jag tänker bara, hur kan en sån litet barn klara sig själv? Alltså, det måste ju ändå vara vägar och grejer. Fast om det är någonting men som barn är duktiga på sig, äter saker. Ja. Det äter ju myror och bark. Exakt! Mår du ju äta något giftigt och stendött? Nej. Eller blivit dretsjuk? Alltså så här... Det finns ju för fan ungar, det finns ju folk, men ta jordbävningar, rasmasser. Folk som ligger inte under, de kan ju överleva i 4-5 dygn. Jag menar, 2 dygn är väl ingenting. Men sen vet inte om man kanske i det där momentet, i den här paniken, att man tänker, jag måste köka nu. Jag måste hitta tugging. Han kanske var en EDC-are. Ja, han kanske hade en kniv. Han blev en framtid om inte annat. Mm. Nej, men det där är trauma i fångat bild. Ja, och det är så jävla obehagligt, de här ögonen. Alltså, det är verkligen... Det alltså som är mest obehagligt i den här historien är ju att han har gått viral. Ja. Vad är det för fel på er människor i mänskligheten som... Jesus Christ. Mm. Det där är väl någonting som de ska... Som hon. Ja, jo, fast det är ju inte Bente som har varit att lägga ut den här traumatiska bilden på han. Men föräldrarna, så att till och med hans brorsa i ljudklipp har gått... Alltså, förstår ni? Ja, men sånt där hamnar ju på nyheterna först och främst. Ja, exakt. Det att det blir viralt är ju för att det är bra, eller? Ja, men... Att om vi tar bort en ånga här, och vi säger inte rätt namn. Nej, men det mer efteråt. Alltså, jag får ju en bild i huvudet nu. Och jag håller med Danne där att det känns lite skevt. En 3-åring. Familjen filmar han. Ja. Och sen skickar ut det till nyhetskanalen. Ja, men det är lite skevt. Ja, men det är så jävla skevt. Är det så det har varit, eller?
Nej, vi, vi vet ju inte. Det är det som är skevt. Vi vet ju inte, vi bara sitter och gissar. Är det så? Spekulerar. Ingen vet ju. Nej. Men är det så är det skevt. Men det är ju så jävla sjukt vad trauma kan göra med ens utseende. För vi fick ju upp någon sån där klipp också på TikTok när vi kollade att det var någon soldat typ som hade en före- och efterbild före- och efter kriget. Det var också såhär... Alltså, jag såg helt sjuk ut. Kolla bara mig före och innan vi träffar varandra. Lägg in en bild då, före och efter, Krille. Yes. Nej. Jo. Nej. Det är samma. Nej, nej, du säger chipsgo. Nej, det är inte alls samma. Nej, inte samma. Så det är fin om ögonbrynen har du inte varit. Nej. Jag har nog inte sett så fin. Det är inte ens jag som har rört dem, vet du. Nej, nej, det är inte det jag menar. Jag menar bara att nu börjar han bry sig om lite kanske hur ögonbrynen ser ut. Bry sig. Men, bry sig. Men jag har ju alltid... bry sig. Alltid. Men inte så fint. Det var du som tog illa upp det där i så fall. Jag vet. Så fint. Jag har bra bryn. Ja, men jag tänkte nu ser de... Inte exceptionella, skulle jag säga, men de är väldigt fina. Tack, älskling. Gjorde de det innan? Jag skämtade lite med Johan här på det. Alltså, det är positivt att du började tänka på hur det ser ut, så är det ju. Okej, bra. Ja. Jag visste inte att jag hade gjort det dock. Det känns som att det har gått åt andra hållet sedan jag träffade Bente. Nej. Nej, du har ju typ rena kläder på dig. Ja. Fast det hade han innan också. Ja, nu har ju inte du känt Krille så länge som vi har gjort. Men vad alltså, men när hade jag smutsiga kläder? Nej, du har inte haft smutsiga kläder. Men det är ju, du har ju fått en som folk i 2023 kallar för en glow-up. Ja, och jag menar... Fast den hände ju innan Bente. Ja, ja, den hände han. Jag säger inte att det hände bara... Det har ju blivit, mer bekväm nu. Så. Han har ju fått lite pondus. Han har ju haft kepsen på sig i 7 veckor. Det sträckte sig kanske en del. Är det bra det? Jag kan inte gå och klippa mig så jag har på mig den där kepsen istället. Ja. Är det så köper jag i det 100. Ja. Men, men kan vi bara dra det här med trauman? Ja. Det är ju... Men vi kom av när hon pratade om soldaterna. Mm. Det är ju jättevanligt. Källchock. Before Afghanistan, before Iraq, de här. Här är en person så ser man, vet, ungefär som när före och efterbilden när folk börjar med crystal meth, typ. Mm. Du vet, det händer, det blir ju trauma. Men det är ju rätt, alltså från början så heter PTSD till exempel, det används ju väldigt brett idag. Men från början så var ju PTSD, det kom ju från källchock, eller källchock eller vad fan heter. Mm. Och det var ju från första världskriget. Ja. Och hur de såg ut före och efter och hur det förstörde dem som människor och vad det är klart att det kriget. Gör någonting med dem här. Mm. Du får nog se en del konstigt och en arm och jag menar, det är klart att alltså, trauman och skit alltså, du blir påverkad av det den sekunden det händer. Mm. Det är ungefär som att det lämnar en ärr i dig. men sen så har de ju varit också och tagit och kablar ut den här bilden på den här ungen. Han är smal och urmärglad när han det var ju inte mest estetiskt vackra bilden på honom. Det är ju inte sitta så här. Det är ju inte kramman innan liksom. Jo, men alltså grejen är att även när det här klippet som jag visade upp när de intervju eller när han intervjuade honom vill jag väl inte säga, men han har ju de där ögonen fortfarande då. Ja, ja. Han ser ju fleten ut. Men trött, han är ju för fan varit ute i skogen. Han har varit och gått. Jag vet inte. Direktat. Jag fattar vad du menar. Det syns på honom att han har varit med om något. Ja. Ja. Som han inte mötte sig inre jag. De där och ingen trygghet. De där ögonen är skräckinslagande, tycker jag. Nu skulle det vara ett gött. Tänk om det blir borttappat 2 dagar i skogen. Fan vad gött. Öj, vad gött. Bara sitta tänk ett få 2 dygn av tyst. Ah, ja. Öj. Jävlar, vad gött. Nu vill bara stänga av det. Ja, det är jävligt enkelt. Nej, det är inte så jävla enkelt att stänga av. Det är ett tag kvar här. Ja, augusti. Kommer snart. Ja. Augusti? Ja. Det menar de. Nej. Nej, nej. Men jag har en massa grejer som händer personligt i mitt liv. Som jag kan inte stänga av det i morgonen i hjärnan. Och det är inte, jag kan inte påverka det heller. Utan det är andra saker runt omkring. Men när det är klart, då kan jag få lite lugn och ro. Då kan jag ta en dag ledigt där jag inte tänker på ett skit. Och då blir det hängmatta. Rätt ut i skogen. Då är det bättre väder. Sätta upp den och bara ligga och söva och ta ett lugnt. Stäng av telefon och allting. Hittar ni mig inte på ett dygn. Gött. Fan vad gött. Kommer tillbaka glosögd. Kommer tillbaka. Vad hände? Det är traumatiserad. Ja, jag träffade en gammal gubbe där ute. 0244.
Ja, nej, det är underbart är det. Man, djur och natur. Man groundar sig, som morsan skulle ha sagt. Jordar sig. Ja, men det är om man går bara fotar. Ja. Jag har en 5 centimeter gummisula i vägen. Så att det... Jag ska snart avrunda här, ja. Ja, lämna. Fan, jag är ju på det länge ändå. Ja, en och en halv. Det är rätt bra. Smurf, klipp i gul. Ska ni alla göra det då? Ja, det bra. Jag ska gå bada. Ja, du ska också gå bada? Mm. Ja. Vi behöver väl inte pudda mer än där vi alla kan vara med. På Skutberget eller? Nej. Jag trodde att jag skulle gå tidigt. Jag har inte tänkt på hur länge vi har suttit. Jag bara men klockan är ändå 8, strax 8. Ja. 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 Jag har inte sett familjen sen i fredags. Nej, men det hinner du när du kommer hem där. Vi har inte gått innan det går och lägger sig. Ja. Innan det går och lägger sig. Kena, godnatt. Jag har sett dem när jag har gått upp och så har jag åkt och jobbat hela helgen. Sett dem. Så nu vill jag gärna träffa dem. Det förstår jag då. Men vi vet ju redan det här och det är törligt. Det var en hel del folk i alla fall som hade gratulerat dig, Peter. Mm. Vi vet ju vad du tycker om det här. Tack. Men vad har den här dagen varit något annorlunda än de andra? Det vet man. Ja, folk som inte brukar skriva med har skrivit och sagt grattis. Typ. Ja. Det är väl det då. Men, ja. Och det är väl kul att de kommer ihåg att jag har bemärkelsedag den 10 april. Nu ska jag säga den värsta frågan som jag tycker att den är rolig om. Hur känns det att vara 34? Ja, alltså du vet, alltså från 33 till 34, det händer, alltså på, det är helt sjukt. Det är helt sinnessjukt, ja. Nej, det är inte. Det är noll skillnad där. Mm. Men som sagt, det blir bara en massa åtaganden när man fyller år. Jag fyllde år förra veckan och jag tyckte att det var jävligt gött att bara kunna säga till alla mina familjemedlemmar att säga, du, det är örk att ha någon typ av fika, så vi skiter i det. Jag ska jobba och tvätta då, fuck you. Ja. Jag orkar inte. Jag hade också hellre tvätta faktiskt. Ja. Men som sagt, det har gått bra. Ja. Folk vill väl passa upp på det, eller? Men jag är som dig. När jag förlorar, då vill jag ju helst bara, okej, nu är det här min dag där ni kan inte höra av er till mig alls. Ja, så känner jag med. Om det är min dag nu och jag bestämmer, så fuck you. Ja, det var ju så det blev för mig i år också. Alla andra år har det varit lite så här obligerat. Och bara så här, nu ska vi ha en fika och så ska vi bjuda hem folk. Och så. Men nu var det, nej, det var örk. Jag gillar mer. Alltså, min sambo fixar dagen. Mm. Jag tycker ju att jag är en sån här, jag vill inte planera in någonting på min födelsedag. Mm. Men spontana grejer på födelsedagen kan vara kul. Typ att, ska vi inte gå ut och ta en bärs då, eller gå ut och käka någonstans, och så blir man ett gäng. En bärs. Det är väl gött. På din födelsedag dock förra året så var du, poddade vi ju också. Och då fick du ju present och grejer av Birra. Och... Mm. Ja just det, fick en tröja då va? Ja, så vart fan är din present? Gjorde vi det när jag fyllde med? Du, vi var för fan, när du fyllde 30 så hade vi på Mangal. Ja, men... Var det i år sedan? I år menar du? Ja, men jag tror att vi satt här och... Vi gjorde det, va? Ja, det gjorde vi. Vi fyller på bra dagar, helt enkelt. Hur kan alla fylla på podddagen? Inte jag. Måndagar. Måndag. Jag fyller på en onsdag. Ja, men alla vi tre har fyllt. Ja. Jag har inte fyllt. Nej, när fyller du då? Vi tre har ju fyllt, och det har varit på måndag. Ja. Jag är våg. Vilket datum fyller du då? Vadå? Jag vågar inte säga heller. Mm. Jag fyller 28 september. Mm. Så då vill jag ha ett stora paket och många kramar. Jag vill att folk ringer och sjunger till mig och allt detta. Det är inga problem. Ska vi se om det är också på en måndag? Nej, det är på en torsdag. Ja, du ser. Jag får ju byta då, för jag fyller på måndag. Man kan ju inte byta dag då. Det är örk. Ja, men ja. Nu är du i alla fall en siffra högre. Nej, ja. Men ett fint år yngre i huvudet. Typ. Fast det såg inte ut som när du satt i bordet där. Jävlar vad sleten det såg ut. Det har varit fullt upp hela dagen. Mm. Har det varit? Det har varit fullt upp. Från noll till massa då? Bara... Ja, det var så här. Det var lugnt och sen så bara så var det pang. Ja. Mm. Vad då? Vad har du gjort då? Jag har fyllt år. Alltså jag har haft det stenlugnt och sen bara kommer det hem massa folk och så ska jag vara social och det ska bli på man hit, ja, precis. Ja, har du fyllt då? Har du haft folk hemma som har firat dig idag? Ja. Okej. Okay. Fy fan. Har du ätit torta? Nej, jag sa till min sambo att eftersom jag inte ens vill att folk kommer så tänker inte jag köpa något. Jag bjuder på kaffe liksom. Och då bjuder jag inte ens på det fina kaffet. Jag tänker inte kvarna bönor här liksom. Hon bjöd dit folk. Nej. De bjöd mer eller mindre sig själva. Så då ställde sig hon och bakade paj och köpte fika och grejer. För att hon inte ville skämmas. Mm. Vet du vad jag lärde mig på Bentes födelsedag? Nej. Att jag älskar tårta. Ja, jag har alltid varit så här. Jag har inte tyckt att det är gött. Jag har alltid sagt det så här. Grädd och bröd. Vad fan är det för skit? Men det är gött. Men jävlar vad gött det var med tårta. Jag tycker att marsipanen är det som är gött på de här. Var det prinsesstårta? Ja, det hela var stengod. Varenda bit var så, jag vill ha mer.
Törst. Vad gött. Bara belöna dig. Mm. Ja, nej, men som sagt. Det var ju faktiskt väldigt fint att, att du köpte tårta. Och att ni firade mig lite här på studien. I alla fall vi åt tårta tillsammans. Men det var liksom allt som krävdes. Mm. Men du ser också lite yngre ut. Bra. Mm. Alltså jag mår bättre i kroppen nu än för 3 år sedan. Så att jag menar, det, så sett är det ju. Mm. Fint. Ja. Det förtjänar du. Tack. Jag tänkte ta med en laddare idag faktiskt. Ja, klart du gjorde. Jag tänkte faktiskt göra det. Slå in en laddare. Tänkte göra en peruk av hans katthår. Ja, det hade varit mer roligt faktiskt. Det var, jag fick någon mer idé också som var dålig som fan. Laddaren var ändå lite rolig då. Ja, men jag hade någon mer som ja, du hade det, men jag kommer inte heller ihåg. Fan. Ja. Samma. Jag gjorde ingenting utav dem, men då så är det ju värdelöst ändå. Då var det då. Ryggen. Då var det då. Ja, men jag letar när jag ska upp tidigt. Men... Ja, då har ni då lyssnat på avsnitt 132 av oss här på Drottninggatan podcast. Ja, det är det. Kommer ni ihåg den när vi drev om där 32-33 för 100 avsnitt sen? Ja. Nu har vi tyvärr 100 avsnitt senare. Nu har vi 2 sådana. Jag tror det är fler gånger än så, Magnus. Ja, så länge någonting låter samma till. Ja, ni vet vad ni ska göra. Vad ska de göra? Följ oss på allt vad det nu är. Ja, Patreon kan ni gå in på. Följa för extra material. Ja, sociala medier. Men vad heter vi på Patreon då? Drottninggatan podcast. Nej, var kommer man in? patreon.com/drottninggatan. Ja. Och vart köper man våran merch? uttajug.se. Nice. Vad har vi mer? Vi har Judiths TV på YouTube. Där kan ni både se podden i videoform och se våra vloggar. Yes, vi släpper en vlogg varannan söndag. Mm. Men det blir säkert varje snart. Ja, förhoppningsvis. Mm. Och så kan ni kolla in Bisutman på Instagram också. Mm. It's good shit. Stenbra snubbe. Mm. Yes. Ja, vi finns där vi behöver finnas. Mm. Ja. Ja. Och ni har då lyssnat på mig, Krille Fielding. Alltså, Bente Sand. Varför gör ni så här? Åh, Peter Grus. Peter Grus. Vilket element ska du vara? Ja, just det. Just det. Ja, när du lyssnar på mig, Danne, den lilla danske lilla drängen och får helvete. Och sist! Men inte minst! Johan Flöjtland! Burfington! Ja, det var väl allt det. Ett det avsnitt det. Utan Birra. Tack. Ja. Hoppas vi gjorde bra ifrån oss. Hoppas du mår bra, Birra. Ja, hoppas du mår bra. Och då var det då... Nej, vad är det vi säger? Nej. Och från oss alla till er alla, drom droma kubas. Sen brukar vi alltid sitta och köta lite. Ja, du Birra brukar göra det. Varje gång att det är. Ja. Fortsätter prata. Annars ska Krille rätt bra, eller? Nej, men jag kan säga att jag har lite så här... Det jag sa om den här ungen i prutten. Det var inte så snyggt sagt. Nej, men nej. Poängen med det jag sa var att det skulle låta grovt. Och det blev lite för grovt. Ja, det blev för grovt. Ja. Men jag kommer inte ursäkta mig. Nej, men vi säger ju lite sån här grejer. Det är ju exakt det du gör nu då. Nej. Ja, fast, nej, jag förstår vad du menar. Jag säger det för att jag är medveten om att det var over the top. Och vi säger ju konstiga saker i den här podden. Det är ju det vi gör. Så tar man sin sak ur sitt kontext så blir det kanske lite fel ibland. Ja, och speciellt när man försöker få allting att låta roligt. Om varje mening, man försöker få varje mening, jag gör det. Försöker få allt jag säger att låta roligt och då blir det fel. Ja, och det är ju det som vi kom ihop oss om förut. Ja. Så fort man säger något. Men vi jobbar på vår vänskap. Ja, den behöver arbetas på. Ja. Nu, det var kul att ni tog er tiden och lyssnade på detta avsnitt. Yes, ni får ha det så gött. Och puss hej.